Ja, kära vänner. Helt jävla fantastiskt. Det är fantastiskt. Tider som dessa. Det är så alldeles väldigt fantastiskt just nu. Och vi befinner oss i jordens genom tiden största stingoperation. Som mynnar ut i ett folkbildningsprojekt. Är det inte konstigt hur det kan bli här i världen? Nästan lite märkligt skulle man kunna säga. Vi skriver den 22 juni 2022. Då är det mitt i veckan. Det är piglördag. Och minsann på piglördagar. Då är det dags för onsdagsmys. Jaha. Det vet ingen hejd på allting. I det här. Det kryper ihop. Det drar sig samman. Det blir överskådligt. Fantastiskt. Ett jättetack för allt ni gör. Ett jättetack för gåvor på Swish och Patreon. Ett jättetack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Ett jättetack för att ni hakar på telegramtjänsten. Det är fantastiskt. Fantastiskt med de här underkanalerna. Det är Trädet, det är Cornelia, det är, höll på att säga, Swedish Kings of Cyberwar, men i alla fall då, Free People's Movement, som innehåller, ja, Swedish Kings of Cyberwar. Det här med Swedish Kings of Cyberwar, när ericssonreport.com, den sidan verkar lite het. Ja, det är lite bra det där alltså. Knyter ihop säcken på något vis. Visar hur det sitter ihop. Hur man globalt motverkar det här. Det gick ju inte så bra i kammarrätten för Huawei alltså. Det gick ju jättedåligt. Förbudet mot Huawei-produkter i 5G-nätet står fast. Slår alltså kammarrätten nu då fast. Det är ju konstigt. Vilken jävla motgång för Huawei. Eller? Är det så? Vad handlar det här om egentligen? Ja, det handlar om investeringsskyddsavtal. Någonting som alla de här företagen, alla Ericsson alltså, i 184 länder har med de här länderna. Ska de investera så där mycket pengar i infrastrukturen, då tänker de minst att det blir kvar också. Är det bra? Huawei har också sådana avtal, eftersom man kan inte säga nej till det om man, ja, har det i Kina från Ericssons sida. Eller hur? Det blir ju inte så bra. Alltså man måste ju skriva det där investeringsskyddsavtalet. Men sen så väljer den svenska staten i två instanser och tala om att nej, vi sparkar ut er som vi vill. Det öppnar sig en liten möjlighet för de här 184. Har de där 184 förresten kanske, några av dem kanske har skrivit på någon sån här MOU med han förra där, eller för, ja, så. Ja, just, utrikesministern, ja, just det. Mike Pompeo. Memory of Understanding. Ja. Vad skulle handla om för någonting? Ja, ett rent internet, clean internet, ja. Kan det vara en del i det här? Kan det vara planerat på så vis där? Ja, vad ska Ericsson säga? Var ska de stämma någonstans? I de länderna? Jag vet inte, det kan bli svårt. Det kan bli svårt. Hur tokigt det kan bli här i världen. När man har otur, förtur här, när omständigheter kommer till förberedelse. Så är det ju faktiskt. Ja, det var väl en liten detalj kanske för planeten, kan man tycka eller tro. Men i verkligheten så är det ju inte så litet alltså. Det är nog en bit större än vad folk i allmänhet förstår. Och det kan man väl säga så här först och sist, att de torkar ögonen så här noga. Nu är det allvar av alltså.
nu drar det ihop så ordentligt. Och det kan man ju säga är på tiden, men samtidigt är det också så här, det här måste ta tid. Just. Varför? Jag menar själva. Första gången när ni kom på någonting så här. Det var inte så ni kom på resten på en gång, alltså det var det inte. Det tar tid. Det gör det. Och det måste få ta tid. Och det är själva poängen och syftet med den här verksamheten vi bedriver. Därför måste vi prova så många olika och därför är vi väldigt noga med från vissa håll då. Till exempel undertecknad då att det finns ingen generell metod utan så att säga, ja, man får situationsanpassa ledarskapet, upplysningen i så mått då. Mm. Och nu när folk börjar bli trötta på att vi sitter och är dryga och sarkastiska och suckar och pustar. Ja, varför är det så egentligen då? Det är väl bättre att de tröttnar lite på mig före kanske då. Och sen kan någon annan faktiskt fylla i det här på ett bättre och enklare sätt. Samtidigt som jag, trots att jag är dryg och så, eller upplevs och uppfattas som det av många. Så är det ändå så att det drar till sig den typen av människor som gärna testar sina, om vi ska säga, själsliga åthävors gränser lite grann. Och en inte obetydlig andel människor kliver faktiskt igenom den vägen. Och de är sen i sin tur är ju rätt så pigga på och så att säga föra det där vidare. Så är det också. Det är inte så många egentligen som aktivt bedriver upplysning som tyckte jag var jättekäck i början. Det tror jag inte faktiskt. Ja. Kan man tänka på det faktiskt. Ja, och de vill ju gärna då de här människorna som tycker det är för jävligt att vi ska, eller att alternativrådet ska så att säga slå sig samman på något vis i det här. Och liksom göra någonting. Ja, samhällsutveckling är ju vad det är, alltså vad som krävs för den, det tror jag de flesta känner till nu som lyssnar på det här. Så är det också. Det kan ju vara värt att tänka efter innan man agerar allt för mycket. För tur är som sagt vad det är. Och det finns människor som har planerat saker väldigt, väldigt länge. Så är det också. Mm. Ja, det kommer ju konsekvenser av det där alltså. Och naturligtvis Ericsson och Investor får ju blanda sig i Kinas inre angelägenheter. Det går ju hur bra som helst. Men Kina blir alltså bannade i Sverige då. Och ja, det är ju inte så att det blir så mycket bättre av det här. En öppen förklaring från svensk sida att investeringsskyddsavtal har ingen prioritet när det handlar om länders säkerhet, eller som kineserna uttrycker det, inre angelägenheter. Kan vara väldigt bra att tänka på nu i den tid som kommer. Och alla förstår ju inte det här, och som sagt, det blir ju lite styrleder och sarkasmer hela tiden, men det är ju en tanke bakom det alltså, så ni vet det i den meningen. Och de här underpoddarna då så att säga, de är ju till för det, och i den mån vederbörande operatör så att säga anser det tillrådligt att försöka ta sig fram för egen maskin, det gör man naturligtvis ändå, men så att säga, oavsett spår då i det här, de har ju oftast någon form av erfarenhet i sammanhanget som de kan dra på, va? Men det är fortfarande så att det är helheten någonstans i det här som måste sammanvägas. Så det blir, och det här är ju liksom ett rätt omfattande arbete så att säga. Mm. Det kan man tänka på också i det här. Lång tid liksom. Ja, och man har ju då från EUs sida kommit fram till en eliminerande idén ska jag inte säga, men eminenta idén kanske då, eller att de här konservativa rösterna, de måste faktiskt bort i en mycket, mycket större omfattning. Men det här är ju någonting som är konstigt. Alltså, tror de det där ska bli en opinionsbildningsmässig succé? När det här handlar om optiken, det moderna kriget, informationshantering till 80% alltså. Då tror de att det där är klokt alltså. Visdom. Det är väl så att lidande kanske kommer i efterhand kanske, jag vet inte.
De har tagit det på kredit i dagens läge. Det blir tillräckligt mycket kreditsnack ändå här nu. Ja, naturligtvis så är det inget bra läge. Det är ett riktigt skitläge att göra en sån grej. Det tyder ju någonstans på att det här måste ju vara förberett alltså. De gör det ju inte frivilligt. Då är det ju någon som ligger på förkant som har gjort ett planeringsarbete utifrån den här insatsen nu. Och vi har ju pratat om det här och varit säkert innan det kommit på sig lång tid. Och nu har ju till och med alternativmedierna i USA kommit fram till att det är nog så det är. Och de verkar samarbeta, de här, ja, han turken där och sen kinesen med konstiga namnet liksom. Och sen ondskans förste Vladimir Putin då. Sådär alltså. Ja. Det är ju konstigt alltså. Det är ju konstigt alltså. Mm. Och då är det ju, ligger i farans riktning alltså, att Donald Trump, han ligger ju mer i det här alltså någonstans. Ja. Och i så fall har han ju beräknat det här. Han då, men de krafterna har beräknat det här ju. Då ska det spela ut sig på ett visst sätt. Vad kan det vara för sätt? Och varför måste det vara så? Det kan inte vara på något annat sätt. Ja, vi får väl se i det här. Vi har sagt det rätt många gånger och ni vet att det är lite tjatigt sådär, men vad ska hända i stora drag då? Och vi sa någonting om att det var någonting med EU i sin nuvarande form av tappning, någonting med NATO i sin nuvarande form av tappning, och så vi och fasa också någonting med Israel i sin nuvarande tappning. Hur blev det nu i Israel då? Det hände någonting där va? Det sa ja, konstigt det där. Och vad sa han Benjamin Netanyahu för länge sedan? Allt det här, varför väntar han bara? Om man vet så mycket saker, varför säger han inte till? Mm. Och det ska man säga. Undertecknad var inte den personen som först väntade sig att man skulle uppskatta Benjamin Netanyahu. Det ska vi inte sticka under stol med. Men det beror på naturligtvis hur stort eller vitt perspektiv har man. Hur vid är vinkeln? Hur många bevekelsegrunder tas in i betraktelsen? Mm. Och de måste ju hålla på rätt länge då kan man säga. Om det aldrig, det måste ju åtminstone vara då så att säga på södra sidan om 1950. Mm. Det är ju konstigt. Mm. Någon kanske upptäckte det här kanske redan vid, vem vet? Washingtonförhandlingarna kanske och Bosch-affären, kan det vara så? Ja, ja, det kan det vara. Kalla kriget, ja, vad byggde det på? Atomvapnet. Så där, ja. Vem var den där jävla Christian Birkeland nu igen? Hade han något med norska hydro att göra? Fanns det andra som hade med norska hydro att göra? Skrev han några brev den där figuren? Det gjorde han, ja. Mm. Fast det var ju 40 år senare det small. Ja, det är tokigt. Och då var ju han där, den där roliga han, Serafimegubben där, vad hette han? Ja, vad hette han? Hirohito hette han. Mm. Konstigt det där. Men där tycks jag ha gått längre bak i leden va? Kanske. Ja, ja, det var Serafimer, ja. Som sagt, det var som det var med det här. Och man har från amerikansk sida nu kommit fram till att det här är ju i alla fall åtminstone till 2008. Mm. Ja, de upptäckte allt det här som vi har hållit föreläsningar om. Ja, i rätt många år så att säga. Vi har ungefär åkt runt och hållit föreläsningar lika länge som det tog för de som skulle motverka den djupa staten att upptäcka den. Det kan vara så. Men det behöver inte vara så alltså. Det kan vara på ett annat vis också, men det kanske ni förstår. Jaha, och förut har vi sagt att det skulle rulla in då så här i någon form av anslag eller vad vi ska kalla det för. Alltså man slår en kil, spräcker upp en spricka eller vad vi ska säga, innan man driver in de grövre kilarna så att säga. Och allt vatten kommer.
Och krig mellan Ryssland och Ukraina kan pågå i åratal, sa NATOs generalsekreterare Jens Stoltenberg då. I, det här är SVT-experten, det är rimligt att kriget i Ukraina kan pågå i åratal då. Och ja, och Stoltenberg säger att det är Bildt igår då, inte Carl Bildt utan tyska tidningen eller mediekanalen Bildt. Det är fullt rimligt uttalande, bedömer Fredrik Löjdqvist, chef för Centrum för Östeuropastudier, SKEUS. Löjdqvist är övertygad om att kriget kommer att bli långvarigt, och det tror någon alltså. Det tror fan det helt enkelt. Ända där nere i pandemonium tror man det alltså. Ja, för man måste ju ändå hoppas på att man kan hålla ut på det här. Det måste man ju säga från den här sidan, eller från den djupa statens sida. Det är, även om det är och så vidare, det kommer här strax, ska ni få höra något jättetjusigt. Löjdqvist är alltså övertygad om att det här kommer bli långvarigt. Och det börjar för många år sedan, säger han. Och nu är inte vi riktigt med på vad han menar då, för det var ju mer eller mindre en demokratiskt betingad omvälvning som skedde där 2014, så vet vi, har förstått medierna i alla fall då. Ja, vi ska komma ihåg, säger Löjdqvist emellertid då, att jag står inte det, det var jag som var gammelsvenska, att det här kriget mellan Ryssland och Ukraina redan har pågått i över 8 år. Ja, det börjar 2014, va? Ändå alltså. Ja, det är rimligt att tänka sig att den grundläggande konflikten kommer att pågå lång tid framöver. Löjdqvist har en lång karriär inom svensk diplomati. Det måste vara meriterande att ha tillhört UD faktiskt. Och nu börjar katten skruva på sig i soffan hos morsan här och tycker det ska inte börja inte så där nu också. Nej, men hur som helst, en lång karriär inom svensk diplomati, eller som svensk diplomat alltså. Ja, bland annat som Sveriges ambassadör vid Organisationen för säkerhet och samarbete i Europa, OSSE. Och det kan man väl tycka är lite sådär, ja. Och posterat som svensk diplomat i Vilnius, Moskva och Wien, för att nämna något av hans digra meritförteckning då här, tillägger vi då. Just nu är det utnötningskrig som är fokuserat till norra Donbass, Luhanskområdet. Det är svårt att skapa sig en riktig uppfattning om det här, men det verkar som om Ryssland fokuserar, att man har en viss uthållighet. Menar Löjdqvist på allvar här nu att han säger att de har en strategisk planering? De planlägger inte från förmiddag till eftermiddag alltså. Det gör de inte. Och ja, nej men det är de. Men de kör direkt alltså, så eldsignaleringen från fronten alltså, den går hem direkt i staben bara, och så kör man liksom. Ja, men då vet vi ju det. Ja, våra ukrainska soldater avfyrar en M777 haubits mot ryska positioner i östra Donetsk på lördagen. Artilleripjäsen är donerad av USA alltså. Och det här är ju väldigt märkligt allt det här alltså. De här 15,5-granaterna. Hur är det med våra Archer till exempel? Vi har ju gett bort alla pansarskotten och så vidare. Men är inte Archer-granaterna, är inte det lite elektronik i dem oftast? Det där, lite tänkande granater och sånt. Kan det vara så? Ja, jag vet inte. Jag har hört att det är så i alla fall. Mm. Löjdqvist utesluter dock inte eldupphör alltså. Så det behöver, men det är krigen då alltså. Det kommer han tillbaka till för övrigt. Det kanske är inom relativt kort tid, bedömer han. Vi kan mycket väl hamna i situation om några veckor, månader eller framåt hösten, där någon av, eller båda sidorna, tycker att det är i deras intresse, heter det, eller deras intresse skriver man här, men, ja, att trycka på pausknappen, förhandla någon form av vapenvila eller eldupphör. Men det innebär inte att kriget är över eller att det är en varaktig fred, även om det håller på så i åratal alltså. Ja, en sån ligger långt bort i tiden alltså. Och det kan man väl tänka sig också. Ja, för om man nu anser då i ett, det vill säga, upprättat internationellt system, jag säger inte återupprättat av det enkla skälet att det inte har varit något sånt, det här har varit en globalistkonstruktion från början till slut, allt igenom. Ja, men ett upprättat internationellt system med en rättsapparat som på något vis ska vara ägnat vad det uttrycks var alltså. Mm, så. Då är det ju lite annat kommit att tid. Alltså de här failed state-exemplen alltså. Och det är ju tur att Zelensky gör reklam för att det ska vara blågult i år alltså. Ja. Mm. Ja, ja. Ja, ja. Som sagt, ja. Ekonomin, den blöder alltså. På något vis. På sina håll alltså.
Ja. Han betonar att Ukraina är beroende av dels militärt stöd och vapenleveranser och ammunition, men även mycket omfattande ekonomiskt stöd. Ja, Europas länder kommer ju älska att få betala. Det är ju bara så. Så länge underlivs porslinet poserar som resident, ja då kommer det ju naturligtvis det rinna lite grann, alltså så här, regnar det på klockan så, ja, och så vidare. Mm. Det där är ju lite budda nu, alltså den ukrainska ekonomin blöder väldigt, väldigt kraftigt, och det är ju obegripligt egentligen med avseende på de här särskilda ambassadörerna som är där för demokrati och ekonomiutveckling, alltså de blågula alltså. Det finns uppskattningar att Ukraina behöver någonstans i storleksordningen 57 miljarder dollar i månaden för att klara sig ekonomiskt, och de byxar inga stålar här, så står det tydligt uttryckt också. Det är hedligt, för de är inte skorrumperade nu, och faktiskt har de totalt våldsmonopolstaten där, alltså i sitt eget land, det territorium som de hävdar. Och då kan man ju undra då liksom hur, ja, varför lägger man inte ner kriget i östra Ukraina för då? Utan säger man ska ta tillbaka, har man förlorat det alltså? Man ska ta tillbaka det, fast man har det eller? Ja, annars, om man säger så att man ska ta tillbaka det, då är det en failed state, då är det inbördeskrig. Tydligen. Eller har vi förstått fel här nu? Eller hur menar de egentligen? Ja. Det är ju liksom... Ja. Här är frågan i alla fall när det gäller politiska stödet då. Om ett eventuellt beslut om kandidatlandstatus som väntas i slutet av veckan av väldigt stor symbolisk och politisk betydelse. Alltså någonting som är förtroendebaserat. Alltså ungefär som verksamheten hos en centralbank. En ren teater, en ren chimär, en ren kuliss. Alltså. Mm. Konstig typ det här. Konstig typ det här. Ja, hur lång tid tar den här processen, frågar man då från SVTs sida. Ja, en EU-anslutning är en väldigt utdragen process. Det kommer att handla om många år alltså. Ja, man kan ju så att säga uttrycka sig lite olika. Och ett sätt att så att säga inte få alla att ge upp på en gång då inom djupa staten, det är ju att hålla på så här. Och varför då då? Jo, det är därför att den breda massan som inte alls förstår det här ska så att säga vända näsan åt rätt håll då, åtminstone först, annars hamnar de liksom på kontrakurs. Och då kommer den här märkliga situationen med den kognitiva dissonansen. Mm. Det här är lite speciellt. Får man nästan säga så här, en vanlig piklördag i juni. Ja. Jaha. Och ja, den farligaste platsen på jorden kommer vi till här nu, och det kan man ju diskutera. Vi ska gå in lite på det här, och det här är ju så att säga, de här analyserna är som vanligt som de är eller vad de är, och de amerikanska kan ju vara bra ibland, eller kinesiska kanske också är bra ibland, och några andra kanske är bra ibland och så vidare, men alla har det samma problem. De har ingen aning om det här med kammarrättens dom mot Huawei. De har inte ens koll på vad bolaget som kontrollerar telekominfrastrukturen heter. Och då menar jag inte i Sverige, utan jag menar i deras egna länder. De har liksom inte fattat att de har ett transmissionssystem som kommer från det svenska telekombolaget Ericsson. Det är ett problem. Och ja, som sagt, det här folkbildningsprojektet, det är globalt. Av den enkla anledningen att det måste vara globalt. 184 länder är väldigt, väldigt många länder av vad det nu rör sig om, 215 eller sådär. Det är en rejäl kaka, kort sagt. Och när vi kommer in på det här då, så blir ju också analyserna lite konstigt. Och den här historien då, den farligaste platsen på jorden då, det handlar alltså om i den här konfrontationen då mellan Ryssland och NATO då, men nu är det ju inte det heller då, utan det handlar ju då i alla delar om den koordinerade insatsen som görs för att motverka den djupa staten.
Så de militära analyserna blir ju liksom lite vad de blir mellan varven, om man uttrycker sig hovsamt alltså. Mm. Och inte bara skriker vad man egentligen tänkte först när man såg det där. Ja. Och ja, sådär. Och den här Suwalki-korridoren är ju liksom vad den är. Det är ju som en avgränsning. Det är som en linje, en skiljelinje. Men å andra sidan så är det väl inte precis så att det är Kaliningrad-enklaven som har stoppats full med luftrumsskyddsutrustning. Sådana system som är de mest effektiva. Utan anledning. Så är det nog inte. Men om Ryssland får för sig börja skydda luftrummet där, vad händer då då? Hur går det för de baltstaterna då? Det blir lite knöligt va? Då skulle man kunna säga att man är lite kringränd. Kanske. Men vi kommer tillbaka till det alltså. Här gör man i politiker då i alla fall den analysen att hur villiga är Washington och NATO att riskera Armageddon över en bit av till del jordbruksmark? Det är det här som Putin verkar vilja, skriver man där då, men har inte ens sett vilken typ av strategisk signifikans som den här ytan har. Och då kan man ju säga så här, kan de inte köpa in någon som kan säga, någon barn som har spelat något strategispel eller något så för 5 kronor i alla fall. Så kanske barnet kan tala om att det där verkar ju konstigt. Ja, man ska kriga om det där, för är det verkligen så det ser ut? Man vet ju inte riktigt. Jaha, och det här med BNP-prognoser och annat, och finansdepartementet sänker sin prognos och om tillväxt och såna här grejer. Vad är det här tillväxten för någonting? Varför måste vi ha tillväxt? Varför frångick Riksbanken därför? Vad beror det här på egentligen? Mm, det är ju en konstig pryl alltså. Och börjar man grotta i de här artiklarna så kan man ju säga att då blir det ju skrattblandad gråt direkt va. Och det kan man ju säga till Danbergs fromma, eller vad jag ska kalla det för, att det han har inte brutit ihop än i alla fall. För det där kan inte vara så roligt att behöva hålla på med i det här läget alltså. Och att man har minskat då, eller sänkt prognosen för den svenska makroekonomiska utvecklingen, det påstår alltså Mikael Damberg nu. Han kan väl sägas vara en värdig representant för den här politikeraden då. Och det väntas tuffa tider framgent då, säger Damberg, och hänvisar till inflationen som lyft oväntat mycket. Ja, som sagt, det här med inflation, vad är det för någonting egentligen? Ja, det är ett inflöde alltså. Och det här inflödet av medel då, göra att det blir mera medel som ska beskriva samma varukorg då. Och då innebär det att på något vis så verkar det drivande på priserna då, av någon anledning. Det är liksom alla som säljer saker känner liksom att nu är det mer stålar i luften. Nu är det bara att höja priserna. Jag vet inte, det är kanske ett baklänges resonemang där på något vis. Det här med regn och blöta trottoarer och sådär alltså. Och det här med sänker BNP-prognoserna alltså. Jaha. Men tillväxtkravet som kommer om ackumulerade räntekostnader, finns inte det då? Det är inget sånt alltså. Systemet i sig kräver inte tillväxt. Det går att köra runt på samma 100-lapp hela tiden, fast det är räntekostnaden som går till banken och liksom på något vis borde ta det, för banken återcirkulerar kanske alla pengarna. De bara slänger ut dem i ekonomin för vidare konsumtion av vem som helst kanske. Eller? Och då är de inte behäftade av några kostnader. Och sådär. Nej, det är inte så heller. Nej. Man kan till och med gå in och låna dem därför. Ja, eller hur är det där egentligen? Och ändå gör de historiskt höga vinster fast det inte är så då. Eller fast det är så. Ja, det där kan ju vara svårt alltså, att hålla koll på. Det måste man ju säga. Alltså. Och Damberg prognostiserar en svagare utveckling framöver. Jag skulle kunna säga så här till Damberg, lite en passant i alla fall, att förmodligen så kan det tänkas bli så att räntekostnaden växer alltså. Det vill säga tillväxtkravet
alltså det absoluta mekaniska tillväxtkravet från de här räntebelastade krediterna. Alltså det kräver en ökad cirkulerad penningmängd, för de dränerar ju faktiskt det här i verkligheten då. Men det, nu vill man ju inte se på det på riktigt på det sättet, och det måste man ju också göra. Det finns rätt mycket skolade ekonomer som tror att det här faktiskt fungerar, det här systemet. Så, och det är ju beklagligt, men man får trösta faktiskt med att det har funnits värre exempel på det där genom historien alltså. Och det förhatliga Ryssland och Sovjetunionen hade ju en bra skock med, om vi ska säga så här, akademisk skolade ekonomer. Det visar sig sedermera med tiden med ganska stor tydlighet vara så att det där systemet kanske inte var så bra ändå alltså. Det kanske inte var liksom riktigt grejen. Och dessutom var det lätt att så att det kom in korruption i systemet. Ja, det där var tokigt. Det var ju inte så att det var så där jättetransparent. Det kan ju möjligtvis vara så att man bedömde då att den här vad hette den här James Bond? Spectre kanske, eller Schmersch, eller vad var det? Ja, något sånt där var det. Något agentiskt. Ja. Det var den enda underrättelsetjänsten som faktiskt gjorde någonting för att skydda sovjetstöterna. Ja. Som fan. Den andra verkar rutten. De ägnar sig mest åt att bli avlyssnade och så vidare i alla möjliga olika sammanhang. På tal om stora hål i historien och i båtskrov och sådana där grejer. Ja. Och regeringens prognos för styrräntan är höjs till 0,4% från tidigare 0 i år alltså. Och ja, det där verkar konstigt alltså. Det verkar som att det inte hänger ihop längre. Inte det minsta, det verkar som att många förstår det. Det verkar som att förtroendet för det här systemet faller dramatiskt. Fritt söderut. Lite luktar svavel. Ja, vad ska man säga? Stackarna alltså. Det kan inte vara lätt det här alltså. Och det är viktigt att politiken håller i tyglarna, säger Damberg därför alltså, och nu, och inte lova för mycket till alla, något som istället kan driva på inflationen alltså. Och lovar man för mycket alltså, så kommer det in mer pengar i ekonomin alltså. Ja, och priserna ökar ännu snabbare alltså. I den mån det nu är så att inflation är prishöjning och inte är någonting annat. Och det blir bara värre hur de ljuger nu alltså. Utan istället riktar tillfälliga och träffsäkra åtgärder mot ekonomiskt svaga grupper som mildrar effekterna av prishöjningarna, enligt Damberg. Det här är ju konstigt. Varför gör man inte sådär som man försöker i USA liksom, där med studielånen och såna här grejer. Det är ju konstigt. Ja. Det är lite märkligt det här. Det här med skuldavskrivningar är inte riktigt prylen i Sverige. Vi hade gäldstugor under rätt lång tid. Det hade de inte andra länder, konstigt nog. Undrar varför de inte hade det. Ja. Men vi kommer tillbaka till det också, så det är inte det heller. Alltså, det är faktiskt någon som tog fasta på det här förleden, för något dygn sedan eller så. Alltså, minskar skuldsättningen, minskar BNP alltså. Ja. Och så höjer man räntan. Är det så att man vill haverera det här? Det vill man nog inte nu. Man ville det när Donald Trump var president. Man ville det 2008. Det har amerikanerna kommit fram till. Så hela Barack Obamas presidentperiod. Alla 8 åren. För han finns ju med i det här med DNC-servern. Hacken. CrowdStrike. Separata e-postsystem. Servrar. Och så vidare. Eller man kanske hade ett annat säkerhetsföretag för det systemet. Och där CrowdStrike är. Ja just det, det är Ericsson som är CrowdStrike. Ja. Så ja, just det, så var det. Just det, måste man komma ihåg nu kanske. Det är nog bra alltså. Ja, konstigt egentligen alltså att det kan vara så här. Jo, ingen har sagt något. Ja. Faktiskt. Eller är det tvärtom? Det är för att ingen har sagt något, det kan vara så här. Ja, jag vet ju inte. Då verkar det ju vara ruskigt mycket korruption alltså.
om ingen har sagt något. Ja, jag får väl se hur det är alltså. Och ja, det vi kan göra är att bedriva en ansvarsfull ekonomisk politik så vi inte driver upp inflationen alltså. Han är orolig för Sverige, alltså Damberg, i det här. Det blir konstigt ju. Varför har han inte bedrivits ansvarsfullt för då? Eller varför har den inte ens bedrivits tillräckligt ansvarsfullt? Vad är liksom problemet där egentligen? Ja, jag vet inte. Å andra sidan så sätter inte Damberg några rubriker på tidningen. Så det måste vara... Och varken tidningen eller Damberg har sagt någonting om någon eventuellt innevarande problematik i det här. Av mer monetärmekanisk natur och karaktär till sin grund. Jag vet inte fan alltså. Möjligtvis kan det vara Putins fel då naturligtvis. Men det vet jag inte. Det verkar vara mycket som sitter ihop nu. Sådär. Och jag vet inte. DNC verkar ju vara återkommande i det här. Och det amerikanska valet 2020 verkar gå sådär med Texas. Och de tycker inte alls att det varit något val på rätt sätt. Så de tyckte det där ogiltigt förklarar vi helt enkelt. Och så vidare. Och ändå så blev ju liksom DNC hackade. Påstår de att de blev hackade, och de använde ju det här CrowdStrike då för att göra en undersökning, och det godtog alla underrättelsetjänsterna och så. Så det är saklöst alltså. Konstigt. Ja, jag vet inte. Ja. Det måste vara antingen väldigt, väldigt utbrett då, eller utbredd den här korruptionen, eller också så, ja... Hur kan det vara här egentligen? Jag vet inte. Det här DNC, var inte de skyldiga Hillary Clinton pengar? Eller kanske hennes bolag pengar? Och det här Clinton Foundation, bidragsgivarna, Sverige, Lundin Oil, människor, rätt, brott mot mänskligheten och så vidare. Hur går det där egentligen för det svenska rättssystemet? Det gick ju inte så bra för det här med Eriksson, direktören i alla fall. Ja, vi kommer tillbaka till det. Och det sitter ihop där i DNC på något vis. Alltså, Sassman och ja, Durhams utredning där. Och Clinton Global Initiative. Maxwell. Epstein. Ja, kommer det framkomma nu alltså att de... sitter ihop med dem och startar det här då. Åt Clinton, konstigt. De där hänger ihop med Handelshögskolan. Maxwells farsa hänger ihop med Tublehuset. Just det där, det är Hambro Bank där jag... Det är det, ja. Så är det, ja. Och Handelshögskolan hänger väl ihop med Investor, det måste man väl ändå säga. Det finns ju till och med en Jacob Wallenberg-professur där. Som innehas av Rickard Friberg. Som råkar vara gift med den svenska statsministern. Ja, Sveriges främsta expert på valutaregimen. En humanitär demokrati. Hur är det här egentligen? Ja, som sagt. Eriksson. Handelshögskolan. Investor. CrowdStrike, DNC, Assange, Cetrish och så vidare. Det verkar ju vara jävligt rörigt alltså. Kan det verkligen allt det här inträffa utan att någon har planerat? Jag vet inte om jag tror på det alltså. Men som sagt, det får man ju tycka det är drygt att vi sitter här och fnissar och håller på och kanske tycker att vi ska ut och göra saker på gatan istället som är väldigt så att säga, kontraproduktiva för det här med att bedriva upplysning, att människor ska förstå sin omvärld och tillvaro i större utsträckning. Ja, man kan ju få idéer om att det här bygger på annat alltså. En sak som är intressant är den här metaforen att med Sagan om ringen som börjar komma allt mer igen då. Och den har sitt ursprung i någonting annat då, och det är ja, en operatrilogi eller teaterologi av Richard Wagner.
I det fallet när det gäller Richard Wagner så behöver man inte vara så där i början på 1900-talet där, alltså ungefär vid tiden för ja, Japan och Hirohito och så här och rysk-japanska krigen och såna här grejer. Men hur som helst, det är då det här börjar blomma på ett sätt som folk inte såg helt enkelt. Och man kan väl säga att den här sagan om ringen då, eller ringen då, eller Nibelungenringen är en speciell grej alltså. Och den bygger på Följsunga-sagan och den poetiska Eddan alltså. Och enligt Wagner är detta en scenfest då för 3 dagar och en inledande kväll alltså. Och det här är ju ett enormt epos då. Det slutar då med Ragnarök alltså. Och ja, ni hajar ungefär vad det här har bäring då på så att säga. Och det är ju inte så att ja, Tolkien på något vis har missat de här detaljerna, det ska ni väl inte tro liksom. Men det här, den är ju från mitten på 1800-talet, men det kom till Sverige då i början på 1900-talet i det här. Då var det väl moget, det var inte riktigt läge för det, för när man höll på som värst då i ja, Centraleuropa kan man väl säga, eller om man säger så här, när man började med de här stora befolkningsmässiga indoktrineringarna, det vill säga när telegrafen dök upp alltså. Ja, då var det som det var helt enkelt. Mm. Och det kan man ha upptäckt då. Men hur som helst, en person som man ska hålla lite koll på, det är den här Winifred Wagner. Mm. Hon hade ett hus alltså. Mm. Där hon tog emot besök rätt ofta faktiskt av en liten österrikisk kille som ville bli konstnär alltså. Från början. Mm. Men det sitter fan inte ihop alltså. Det gör det inte. Ja, och som sagt, de här delarna. Jag skulle vilja säga att vi befinner oss någonstans i den passagen när Siegfried växer upp, erövrar ringen och uppväcker Brunhilde. Mm. Så tror jag det är ungefär. Mm. Det här hornet. Mm. Jallarhornet. Mm. Uppvaknandet. Det medvetandet. Mm. Redan då alltså. Ja, på tal om teater alltså. Ben Stiller, en amerikansk skådespelare, är väl kanske inte känd för att vara någon moralfilosofisk geni i alla fall. Det är inte det han är främst känd för. Utan det han är mest känd för är att han liknar Marcus Oscarsson alltså. Och det är ju lite tråkigt alltså när Marcus Oscarsson avbildas då med blågula fanbärare Zelensky, eller då om det är, jag är inte klart för mig om det är Ben Stiller på bilden eller om det är Marcus Oscarsson i alla fall. Det där är ju lite udda får man nästan säga då, att man får tillstå. Och ja, Marcus han är intensiv alltså när det gäller den här kritiken mot Vladimir Putin. Är så intensiv alltså att man nästan får leds i tanken eller får intrycket vilket man vill. Så att hur egentligen kom Marcus i den här mediala rollen och hur ser Ben Stillers karriär ut i tiden och sådana här grejer. Och mm. Ja, man skulle ju kunna faktiskt säga lite grann att utan att för den skulle liksom göra så att säga parallellen så ut, men man får ändå säga att Marcus verkar lite konstgjord. Han har inte överdrivit så mycket i alla fall. Mm. Kanske är Hollywood förlagen till den verksamheten som Marcus Oscarsson beskriver. Det behöver inte Ben Stiller vara medveten om, men även om han umgås med Zelensky på sedermera. För han har ju varit runt och umgås på alla dåliga ställen. Men han är väl inte bättre antar jag än man har kunnat säga åt honom. Nu gör det på följande vis, annars så kommer följande att inträffa helt enkelt. Så alltså, kan ju vara så. Han vet inte riktigt. Varför skulle Hollywood ha med Sverige att göra? Det ska vara för Tacke Karlsson då naturligtvis. Ja. Så kan man ju tänka då. Ja. Redan då alltså. Ja. Marx han skriker om kommunismen.
Det gjorde Tucker Carlson också en tid. Fast han införde den i USA. Ja, det är ju märkligt här hur det kan slumpa sig när man får tid då. För att travestera en känd kuplettsmakare. Ja, Finansinspektionen meddelar idag Svea Ekonomi och Resursbank att de haft brister i sina kreditprövningar av konsumenter som fått stora blankolån. Bankerna får därför anmärkningar och sanktionsavgifter på 45 respektive 50 miljoner då. Alltså det verkar vara så att de helt plötsligt godtar en lägre kreditvärdighet. Jag vet inte om det kan ha någonting att göra med att kredittiderna samtidigt har blivit längre och räntenivåerna har sänkts alltså. Och att det i sin tur är så att säga själva definitionen på inträdet av skuldmättnad i systemet. Jag är inte säker alltså. För det här med skuldmättnad, det är ju ett hittepå begrepp alltså. Det finns ju inte i svenskan. Det finns visserligen i andra länders ordböcker, men nej, inte i Sverige. För om det fanns, då skulle det vara ett begrepp som diskuterades, vad det var liksom. Och då är ju risken rätt uppenbar att man skulle komma på att det här systemet är något sådär helt jävla lyckat ändå alltså. Har man dessutom pekat finger och skrattat åt professorerna i planekonomi, ja, då aktar man sig. Då aktar man sig, det vill man inte vara med om alltså. Det har ingen glömt hur man betedde sig då. Nej, man har intäktats ganska hårt åt det här. Ja. Gud i helvete, ja. Jaha, och vad ska man säga, det här är ju liksom helt givet, det måste bli så här. Och hur ska man försvara det här nu då? Ja, då kan jag alltid så att säga bättra på balansräkningen med pengarna och ge lite fler lån att betala med dem. Jag vet inte. Det där är ju lite speciellt får man nog säga. Och det är de här tiderna. Och den som fortfarande är chef, i alla fall finns på bilden på Dagens Juridik nu. Det är ju den här konstiga typen som ska bli då riksbankschef, han som är i förtroendebranschen. Jag vet inte, när vi kommer dit här, känns det som att det ligger i farans riktning. Att förtroendet för systemet kanske är sånt att det här är, blir inte riktigt någonting som kommer att aktualiseras. Det kan bli så alltså. Det kan bli en lång period här nu framåt. På något vis verkar det amerikanska mellanårsvalet där i 3 november. Det verkar vara en konstig punkt alltså. Det verkar vara grejer som dras ditåt alltså. I någon form av Rubicon-läge i ur geopolitiska perspektivet verkar vara nu, kräla liksom ditåt på något vis. Ja, vi får väl se hur det där blir egentligen. Och många historiska grejer kommer naturligtvis upp. Inte bara Estonia naturligtvis. Utan, det här är ju lite speciellt. Och 41 då i juni då den 22 då så det första nazistiska flygplanen förstördes nära Bialystok. Då, och det var Junkerbombare då. Och Junkerbombarna där inte var sådana alltså mot då, författare av det här då, så, på så vis alltså Northern Lights där, utan man, som svensk tänker man Junkerbombare, ja, 88, jag vet inte, vänta, tänka till här nu. Jo, det var ju de där, ja, Saabs logga, ja, det är de där, va? Det är Junkerbombare. Ja. Jaha. Nej, men ingenting. Nej, okej. Ja. Jaha, och 16 Junkerbombare då och 9 Messerschmitt och 109 jaktplan då. De sköts ner av unga piloter, utexaminerade från skolor och kadetter, och piloterna lyfte sina MIG-plan där då utan någon order. Och det där var ju som det var på den tiden. Och det blev ju krismöte då för politbyrån, för centralkommittén för bolsjevikernas kommunistiska parti då. Och man godkände undertecknandet, eller Stalin gjorde då, av direktivet till Sovjetunionens väpnade styrkor om att avverka rysk aggression den 23 juni 41 alltså. Och Stalin, i praktiskt taget så ledde han då högkommandos högkvarter.
idag, i dagens läge alltså. Och med avseende på en slags korridor då, så här, i anslutning till Baltikum. Mm. Så ja, jag vet inte. Konstigt. Hur det kan vara. Och ja, för ett framgångsrikt genomförande av såna här grejer, då behöver landet, liksom för 81 år sedan, ska också skapa en statlig försvarskommitté. Liksom tidigare krävs mobilisering av resurser, omstrukturering av industrin på krigsfot, förstatligande av ruben, utrensning av spioner i regering och media. Allt detta är nödvändigt, ja, för segern då. Är inte det här lite konstigt? Historien verkar gå igen lite grann. Det tycker jag är lite lustigt. Jaha. Ja, Storbritannien och Portugal stoppar militärt bistånd till Ukraina och NATO och Ukraina. Ja, varför då? Kan man undra då sådär. Och ja, verkar det meningslöst? Det här kommer det hjälpa? Verkar det bara, blir det bara dyrt? Gör man det för att ha någon hemmaopinionen att göra? Börjar hemmaopinionen förstå att när man ger bort alla sina pansarskott och så vidare till Ukraina. Mm. Och Storbritannien ger bort sina som de har köpt från Sverige och beställer nya från Sverige direkt. Som kommer före de svenska. Lejonparten i alla fall. Mm. Orderböckerna är fulla med beställningar på sånt som Sverige gett bort. Verkar konstigt. Mm. Och de här jävla Archer-granaterna, de har ju faktiskt elektronik i sig, men där tycks det vara brist på komponenter. Konstigt, det är ingen som har tänkt på det här. På MSB. Ja, det är konstigt. Jag vet inte alls alltså. Ja, och hur går det för makaronen där? Gick inte så bra i valet, va? Jag tror det gick dåligt där för honom. Och han verkar ha fullt skägg där. Med den situationen. Han verkar inte kunna lägga så mycket fokus på. Han har ingen majoritet längre i parlamentet på det viset. Så han får inte igenom ett skit alltså. Ja. Han är en tandlös. Själva presidentskapet som sådant i Frankrike har ju under 1900-talet varit kanske, ja, om vi ska kalla för det mest inflytelserika, om man säger som så, på landet då. Mm. Som funktion betraktat. Och nu kan han inte ens göra någonting. Han får ägna sig åt att försvara sig mot angrepp i största allmänhet bara. Medialt. Det verkar ju bra. Lovande. Undrar man tänkte på det innan, om man ska motverka den djupa staten i det här. Jag får tacksamma för att Jacob Wallenberg i fall har fått en hederslegion där. Mm. Det kan vara bra att ha. Sådär. Ja, och Boris Johnson har erbjudit utbildning till de ukrainska soldaterna som tydligen skulle kunna förändra krigets ekvation alltså. Utan några tecken på att betydande hjälp kommer in från Storbritannien har Johnson möjligen direkt dragit bort det direkta stödet som London erbjuder i Kiev. Och man har erbjudit sig att träna 10 000 ukrainska soldater var fjärde månad liksom. Ja, och det finns väl massor med sådana där soldater att tillgå, antar jag. Frivilliga pretendenter på den typen av tjänstgöring. Det tror jag. Köerna är långa alltså. Det står hela arméfördelningar och väntar bara för att åka upp på utbildningar hos Boris alltså. Mm, mm, ja. Jaha. Ja. Portugal erbjuder sig naturligtvis också att utbilda de ukrainska soldaterna för att främja deras förmåga att använda den moderna utrustning som de fått alltså. Och ja, vad ska vi säga, det kanske är svårt att förstå det här för många, men ändå alltså, det är lite nyanser som pekar på att det är något i görningen här alltså, som inte främst gynnar den djupa staten. Det känns lite så faktiskt. Ja. Och vad ska man säga, tänk om allt verkligen är planerat då, nu. De har känt till det här, det är verkligen så. Många kommer se ut som kompletta idioter, såklart. Men det kan vi skita i nu. Men det blir väldigt märkligt i alla fall, eller så är det ju inte märkligt alls alltså. Och det blir någon form av spelväxling här i det här. Upptrappning och overtyren liksom till det här. På något vis någonting, den här med den där Brunilde som vaknar någonstans alltså. Mm.
Det där är konstigt. Vaknar och vaknar. Michael Flynn, ja, nationell säkerhetsrådgivare till Donald Trump under en väldigt kort tid. Han skickar en massa konstiga tweets sådär omkring sig. Och ja, jag tyckte liksom aldrig, eller jag höll aldrig på McCarthy eller gav honom mitt stöd då som speaker of the house. Alltså, nej. Och det gjorde han inte, aldrig liksom. Och jag höll på honom för återval, alltså för hans plats i kongressen, alltså. Och vänta till ni får höra resten av hans svar, alltså. Jag drog slutsatsen att Donald Trump överväger att ställa upp för att bli talare eller talman i kongressen. Och ge alla chanser till utveckling för framtiden, eller inte ta ner något från bordet, eller hur man nu vill uttrycka det. Ja, sen kan han ju vara det i några månader bara, det är så, för sen så är det ju som det är då. Kan det vara så att någon har tänkt så? Att det ska bli så? Kan det ju vara faktiskt, ja. Ja, det kanske blir lite militärlagar eller tillämpning av militärlagstiftning i samband med det. Kanske folk börjar inse det. Kan det därför är Hillary Clinton har panik, jag har ingen aning faktiskt. Och Zero Hedge är ju lite både det ena och det andra, och ibland är det det andra då, när det är till exempel då, ja, en del analyser alltså då som görs av människor som de kanske till och med jobbar i finansbranschen eller så, och det finns en herr Smith som inte kanske är så där jävla briljant i alla lägen. Och den här artikeln som Zero Hedge delar, hur då blev Amerika styrt av det militärindustriella komplexet, det är väl en sån artikel som kanske inte tar någon större hänsyn till förekomsten av den djupa staten i den meningen, alltså så, utan det är lite länder och sånt här fortfarande. Och drar man ut det här då, så att säga, och tittar då, det är finansdepartementet, hur mycket det kostar, och jämför vad man uppgivit med för summor med vad det faktiskt enkelt kan uppskattas och vara i verkligheten då, och så lite historia om Truman då, och precis som Truman hade någonting att säga om någonting överhuvudtaget då, och sen lite grann om FDR då, Franklin Delano Roosevelt då, och liksom han var på det ena eller andra sättet då, men då finns inte den djupa staten i de här sammanhangen. Han skiter i den analysen, skiter man helt och hållet i det här med Washington-förhandlingarna och att det fanns trading with the enemy act och det fanns beslagtagna tillgångar och så vidare och så vidare och så vidare, och de här Washington-förhandlingarna som pågår, men det tar man inte hänsyn till alltså. Och det här blir ju som sagt, som vi sa tidigare, och det blir lite, ja, det blir lite eljest då nästan alltså. Och ja, nu är det ju så här alltså, man kommer ju fram till att det är bara bedrägeri, bedrägeri, bedrägeri överallt alltså, hela tiden i det här. Men man har inte tillräckligt mycket på fötterna för att komma ner riktigt i grunden på det. Uppenbarligen också gör man det med uppsåt alltså, det kan vara det ena eller andra. Och Ryssland hotar Litauen, har man kommit fram till då, men saknar förmågan naturligtvis då i de här sammanhangen. Så har man då en bildsättning på det här som inte står Nils Poppe långt efter, när han och då, ja, Eva Rydberg spelar sån där buskis på Eriksbergsteatern eller vad den heter. Ja, det där är ju speciellt värre nu alltså. Och hur var det egentligen med NATO och EU då, med sina nuvarande former och tappningar alltså? Man kan alltså kallt räkna med att Moskva utnyttjar situationen med Litauen till att trappa upp, där i Svenska Dagbladet idag alltså, till att trappa upp sin hybrida krigföring och att med tillräckliga medel fortsätta splittra EU alltså.
I Putins arsenal ingår de symmetriskt besvarade strypta gasleveranserna, vilka kommer att slå hårt mot framförallt Tyskland, där naturgas står för uppvärmningen av hälften av hushållen. Det är också helt avgörande för bland annat den energihungriga kemiska industrin, där fina liksom, som ja, där det fanns delägare från Sverige en gång i tiden i moderbolaget då, det här som så effektivt av den här Truman sågade sönder totalt, alltså med de antitrustlagarna. Det blev ingenting kvar av det där militärindustriella komplexet som Eisenhower sedermera uttalade sig om. Det vart ingenting kvar. Det är ju, alltså, man blir ju inte jätteimponerad av den här typen av analyser, det är det jag försöker säga. Men ja, nu tryckte jag det rakt istället då. Mm. I Tyskland varnar nu politiker för en tuff vinter och öppnar för mer kolkraft. Jaha, precis som i Nederländerna, Österrike och Danmark, miljöbluffen kan helt enkelt dra åt helvete när den politiska makten havererar. Det är jag som formulerar det här alltså. Och jag har bara ändrat ytterst lite i deras originaltext alltså. Ja, en fråga som ställs är frågan om hur kalla bostäder och hotade jobb i industrin kommer att påverka solidariteten med Ukraina om en svensk tiger har helt tappat målföret. Ja, det kan man ju fråga om det börjar kyla på lite eller priset på elen kostar sig och så mycket. Och det är kanske det som krävs, att man då från Vattenfalls eller ja, så att säga, energiproducenterna stänger av elen till medborgarna och säljer den utomlands istället. Det skulle ju finnas en liksom ganska så stark optik i det. En ganska så stark pedagogisk effekt skulle man nog kunna påräkna i den meningen. Det tror jag. Mm. Vi får se om det behöver gå så långt. Vi hoppas att det inte gör det. Jaha, och ja, Putin vet exakt, det här skriver Svenska Dagbladet själv alltså. Putin vet exakt vad tyskarnas ömma punkt är. Han vet att vårt motstånd mot kriget bara är så stort som våra gasförråd, kommenterade på tisdagen tyska Bild alltså. Och EUs enhet sätts sedan på vidare prov då, medlemmar som Ungern som blockerar delar av sanktionerna mot Ryssland. Och det kommer det instabila politiska läget där president Emmanuel Macron under tiden tvingas vara upptagen av inrikespolitiken efter helgens förlust i parlamentsvalet, samtidigt som en försiktig förbundskarl Olof Magdalena, det är jag som har skrivit fortfarande, Olof Magdalena mannen Scholz, Magdalena vännen ska det vara, Scholz, allt mer högljutt kritiseras för att nu i princip öppet dra sig för att leda EU. EUs problem med Bojo och britterna ska vi bara inte tala om. Och sen så kommer det då en massa sådana här grejer om det här militärstrategiska då i det här. Alltså, Litauens EU-sanktioner mot den ryska exklaven Kaliningrad har väckt farhågor om en ny konflikt med risk för att NATO involveras. Men forskare säger att Ryssland skulle gå mot ett garanterat nederlag om Litauen attackerades. Och det behöver man ju inte göra. Man behöver ju bara skydda luftrummet där. Eller så att säga avlysa det. Och sen kommer ingen in där, helt enkelt. Litauens beslut att stoppa delar av transittrafiken i Kaliningrad har väckt ilska i den ryska ledningen. Åtgärderna som trädde i kraft den 17 juni och successivt ska utvidgas en del av EUs sjätte sanktionspaket mot Ryssland, men beskrivs av Moskva som en olaglig blockad. Ryssland förbehåller sig rätten att agera för att försvara sina nationella intressen, varnar på måndagen utrikesdepartementet i Moskva. Alltså. Mikhail Chodorkovsky, han Jokos-mannen där som snodde lite oljetillgångar då, Jokos heter det bolaget då. Den oppositionella oligarken som lever i exil varnar för en upptrappning. Och nu är han militärstrategisk expert också. Mm. Kremls nästa steg blir en blockad av luftrummet i Litauen. På så vis kan det flyga mellan Ryssland och Kaliningrad, och då kommer NATO att ställas inför frågan hur de ska agera, sa han på tisdagen till Financial Times alltså. Sanktionerna mot Kaliningrad som omfattar allt från stål till kol, byggnadsmaterial och alkohol träffar en livsnerv. Regionens guvernör Anton Alikanov uppskattar att ungefär hälften av alla varor som förs in och ut kommer att drabbas av det här. Distriktet Kaliningrad har drygt 940 000 invånare och ett starkt upprustad rysk exklav inklämt med Polen och Litauen, båda medlemmarna
båda är medlemmar i NATO såväl som EU då. Och som sagt, vad är det där med de två? Vad ska hända med dem? För Ryssland har en ovärderlig strategisk betydelse. Den är hemmabas för den ryska Östersjöflottan. Den är späckad med luftvärnsrobotar, jaktflygplan och taktiska robotsystem. Det är säkert ett annat strategiskt robotsystem där också, skulle jag vilja påstå. Som kan bära kärnvapen och har ofta kallats för Rysslands osänkbara hangarfartyg. Men kan det vara så att Ryssland, när de så att säga, släppte på trycket på Baltikum där och såna här grejer, hade räknat ut det här på något vis? Eller ja, snarare sagt att det måste gå på det här viset och nu kommer det gå åt något annat håll i det här. Vem var det som stökade till det här egentligen? Vem är det som har betalat utbildningen för juristerna i Baltikum? Eller rättare sagt, vem är det som har styrt inriktningen på det här? Vem är det som har sett till att det affärsklimat som nu råder där? Ekonomin styr väl ändå politiken, gör den inte det? Jag tror det. Det här är sent i ringensagen. Ja, faktiskt. Det är ju som det är. Den gränsar också alltså till den här så kallade Suwalki-korridoren mellan Polen och Litauen. Som för NATO är den enda landförbindelsen till de baltiska staterna. Då stramar det till sig. Då blir det till åka båt. Alltså det är så då. Man tar Estonia. Jag visste den går inte längre. Ja. Men de där rederierna kring det där var väl folk inblandade i, var det inte det? Jag tror det. Samma sak med Jan Hevelius, tror jag någon inblandad i också. Han kan ha någonting med varandra att göra det. Jag vet inte faktiskt. Ja, Suwalki är definitivt NATOs storbara punkt, säger före befälhavaren för amerikanska armén i Europa, Ben Hodges. I en rapport från 2016 förutsåg forskarna vid tankesmedjan RAND då, det är en djupa staten institution där, så det bara räcker att bli över alltså. Och att Ryssland skulle kunna inta de baltiska huvudstäderna inom loppet av 60 timmar om korridoren stängdes av alltså. Men så, och ryssarna upptäckte aldrig det här på något vis. Och en sån här grej som att provocera Ryssland till att göra så här, det kunde man inte räkna ut på den strategiska planläggningsdetaljen. Där jobbar bara idioter med andra ord alltså. Fullkomliga idioter dessutom. Ja, så är det naturligtvis alltså. Ja, det var konstigt. Men Ben Hodges, som idag forskar vid Center for European Policy Analysis, CEPA, tror inte att Moskva skulle våga attackera ett NATO-land samtidigt som ett krig med oviss utgång utkämpas i Ukraina. Men om det skulle vara så då, för käre Ben här, att det här kriget som inte egentligen kan utkämpas då, eftersom i någon egentlig mening, eftersom Ukraina har en lite begränsad då rättslig kapacitet, skulle man kunna säga. Så oavsett hur det går i den här då, och det diskuteras ju uppenbarligen nu att många tror liksom att det går inte riktigt som de beskriver i medierna. Och det kan man väl säga, så här Hodges då, som här ger till känna att han faktiskt tror på det som står i medierna. Jag vet inte. Ändå är han tillräcklig i den här, eller gör han något annat, spelar spel kanske. Jag vet inte vilket det är, men kontentan blir densamma helt säkert. Utfallet opinionsbildningsmässigt är ett enda, och det kommer att bli som det ska då alltså. Och ja, det där verkar ju liksom oviss utgång. Jo, jag tackar jag. Ja, om det finns något de vill undvika så är det en konflikt med NATO i Litauen. Står dessutom NATO-trupper under tysk ledning som skulle svara direkt alltså. Men djupt alltså, ja. Försvarshögskolan är övertygad om att Vladimir Putin vet att han inte har en chans att vinna mot NATO. Ryssland skulle gå mot ett garanterat nederlag om de attackerar ett NATO-land, säger han. Där är Försvarshögskolan, säger det, jag antar att det är, ja, så att säga, ja, barnbarnsbarnet där som är i farten, och Passikivi tror jag han heter också. Ja. Sådär alltså. Och däremot måste man räkna med att Moskva utnyttjar striden med Litauen till att trappa upp sin hybrida krigföring och att med alla medel försöka splittra EU, har han kommit fram till nu här. Man kan väl säga att i någon mån så råder det liksom en situationsanpassning även där alltså, i den mediala framtoningen. Det måste man säga, och det måste man se att det händer nu. Alltså man måste komma ihåg lite grann, vad sa han nyss då? För sa det ju förmiddag, sa det ju så här. Och nu är det tvärtom. Det var som fan. Ja.
Det verkar på något vis som att man ger avkall hela tiden. Alltså lite grann. Men vi vill inte släppa. Nej, som sagt. För det är tillsagt så då. Mm. Så är det ju. Mm. Man spelar på ett sätt. Oavsett om man gör det välvilligt eller motvilligt. Ja, som sagt. Det är ju lite sådär svårt att veta kanske om det ena eller andra, som sagt. Och ja, som sagt, så kommer tillbaka det vi läst från början då med Putins arsenal och så vidare i det här. Och hur ser det geopolitiska läget ut? Kommer det här nu av en slump bara? Eller är det någon som har liksom en och så bildsättning i den artikeln? Ja, men de fastnar på taggtråd och det ser ut som en riktig jävla pilsnerfilms. Jag vet inte vad. Är det här seriöst? Mm. Och de är med i NATO. Och som sagt, det är vad det är nu. Så är det ju. Ja, och den här... att stänga ut i Ryssland blir i praktiken att stänga in i baltstaterna. Det är så konstigt med de strategiska planeringsdetaljerna så att de inte kunde förstå det. Det kan man ju säga. Att, och då måste sjövägen då. Ja. Är det liksom en väl avvägd farlighetsgraden på kort och medellång och lång sikt? Vad är det här? De har ju en bedömande mall alldeles säkert i datorerna, det tror jag. Men den här gången så ville Paasikivi själv ta vid det här. Och han skulle bli försvarsminister, tyckte ju någon här förleden också. Jaha, och svenskarna prisar Japan och förkastar Kina i ny undersökning. Och Indien har man ingenting alls att säga om i de här sammanhangen. Det är ju jättemärkligt, tycker jag. Och speciellt som Indien är det land där Ericsson har flest anställda. Och ändå känner svensken i gemen inte till ett skit av det där. Det är ju jättekonstigt. Mm. Ja. I den första opinionsundersökningen någonsin som mäter synen på de tre stora ekonomierna, Asien, Indien då, och Japan och Kina där. Och ja... Att Kina, Indien och Japan kommer att vara viktiga aktörer i världen framöver råder inget tvivel om, eller hos den svenska allmänheten, visar den så kallade Asienbarometern. Däremot spretar svaren i synen på hur Sverige bör förhålla sig till de här länderna. Kina ska enligt de flesta tillfrågade hållas kort, alltså ungefär som kammarrätten fastställde i linje med den här domen då. Och då kan man ju säga att när Ericsson blir utsparkad ur de här 184 länderna, då har de ju fullt, de här länderna har alltså fullt befolkningsmässigt stöd för att Kina gör det här i kraft av att man säger att det här investeringsskyddsavtalet inte gäller. Fattas bara annat alltså. Ja, så är det ju. Det gäller ju så att säga att göra det som man bedömer är bäst. Och här använder man den svenska befolkningen till vad den är bäst på. Alltså, fast det gör man från andra sidan, alltså som motverkar den djupa staten. Men svensken förstår ju inte det, utan den kommer ju faktiskt tycka att det är bra. Sådär. Och blir den arg så är det ju också bra. Ja. Så hur man än gör, nu blir det win-win. Och det är ett... en vattendelare kan vi säga. Så det är lite Rubicon-varning på den också. Alltså. Jaha. Däremot spretar svaren i synen på hur Sverige behöver förhålla sig till dessa de här länderna då. Kina ska alltså hållas korta. Alltså Japan däremot ska man... var snäll mot, och ser man på med ljusa ögon, medan Indien tycks vara ett land som många inte riktigt vet vad de ska tycka om. Alltså här blir svaret ofta jag vet inte, helt enkelt. Och undersökningen är den första någonsin när svenska folk har fått svara på frågor om hur de ser på de här tre länderna, och planen är att den ska återkomma med jämna mellanrum. Ja, det kanske den behöver göra, men ja, vad är det som gäller då för att det här ska bli någon förändring? Jag tror att det måste vara att så att säga, bilden av omvärlden måste klarna lite. Vilken roll spelar, vilken spelar och i vilken funktion alltså. Så där, det är liksom och skepsisen beror förmodligen på att media och politiker har fokuserat på de säkerhetsrisker som kinesiska investeringar kan innebära, säger Nicholas Olchak, forskare vid Utrikespolitiska institutet, Asienprogram, och författare till rapporten då. Och
Ja, vad ska vi säga där? Det är ju naturligtvis märkligt för många det här. Men vi måste göra det vi gör och vi har inga val. Liksom inte sitta och tro att det här ordnar sig liksom. Det kommer inte att göra det alltså. Det kommer inte att ordnas av sig själv. Det sker genom att vi ordnar oss själva för att utgöra den förändring vi vill se i omvärlden. Och så händer ingenting alls. Och det, ja, många är ju för att vi ska inte alls hålla på att tänka efter. Det är inte där den stora förändringen sker och det andra går på nolltid alltså. Och om vi väl är där vi bör vara. Nej, utan vi ska göra någon form av väpnad revolution som garanterat inte blir kapad och så vidare. Eftersom vi har provat den metoden i tusentals år här nu. Och det verkar inte vara liksom riktiga vägen till framgång. Vi hamnar tillbaka i samma sak hela tiden. Det är nog inte där vi ska sätta då liksom våra bästa krafter och insatser. Nej, det verkar inte vara det. Jag tror inte det helt enkelt. Ja, bilden av Indien är alltså mer blandad. Och flera tycker att Sverige borde samarbeta med Indien mer än tvärtom. Alltså. Men vad gäller investeringar från Indien är man mer negativ än positiv. Alltså, det är bättre om vi tjänar pengar på dem alltså, än de på oss. Det som sticker ut mest med Indien är dock kunskapen om landet som tycks vara väldigt låg. Då. Det finns ett enormt kunskapsunderskott om Indien i Sverige. Och det blir liksom en form av alienation. Där kan man ingenting om det där såklart. Det är för jävligt alltså. Men där ska vi inte ha hit. Jävla svin, alltså snor och kärringar och allting. Ja, ni känner igen det. Och ja, det finns ett enormt kunskapsunderskott alltså. Och det borde åtgärdas. Vi måste förstå att världen gått in i ett maktskifte där öst tar över. För att navigera i landskapet måste vi veta vilka länder vi har att göra, säger Henrik Chetan Aspengren, forskare vid UIs Asienprogram. Japan däremot har svenskarna en genomgående positiv bild av. Ja, de är ju med sina människoexperiment och det här i Manchuriet, Munkten och det här 31 och så vidare. Och det började med, ja, Shinzo Abes morfar och det här. Och efter det med krigsbrotten efter världskriget, man slapp undan helt i princip. Och allt det här. Mm. Kina har inte glömt det. Men Sverige är positiva. Mm. Vad var någonstans förresten den här liran Birkeland där? Christian. Vad var han var någonstans när han skrev det brevet? Ja, det var Japan. Då skulle han åka ifrån där och båten gick sönder. Eller han tog liv av sig och båten gick sönder. Och avhandlingen försvann den vanliga skiten. Ja. Man välkomnar från svensk sida i alla fall då att Sverige samarbetar med Japan. Det tycker de är fint, människorna i Sverige. Ja, men det kanske var bra, men Japan är ju vad det alltså är. Jaha, och Sverige har flest, eller ja, Ericsson har flest anställda i Indien just. Det är ju fantastiskt alltså. Mm. Och regionledningen backar regiondirektören Anna-Stina Nordmark Nilsson. Ja, som sagt. Hon har gjort ett fantastiskt arbete och Anna-Stina och jag är gamla bekanta då från den tiden då jag till exempel åkte till Almedalen och förstörde massa seminarier och sådär, så jag snackade en del med henne och ja, mejlkorrespondens och sådär också. Så, och ja, hon är väl om man kan säga då arketypen för en Stockholmsbyråkrat. Hon kommer ju ifrån Norrland och i Luleå-trakten tror hon är från och det här. Mm. Och det verkar vara lite olika meningar om vad Anna-Stina egentligen har sysselsatt sig med på jobbet. Och det där är ju lite speciellt för det är 174 läkare som vill se henne avgå alltså. Och det är ju rätt många läkare i den meningen som ja, tycker att det bland annat är alltså 174 läkare. Tycker att hon är helt värdelös egentligen alltså. Och ja, under den här pressträffen så svor tre stycken till då in sig i ja, det här fältet och där Anna-Stina ingår då. Och hon kan vi se som en ganska så bra markör på tillståndet nu. Alltså, nu åker hon ut alltså. Och kraften kommer nerifrån i det här. I den meningen. Mm. Men nu säger ju de här tre nej då till det. Men det ska vi inte ta så allvarligt på i det här. För det kommer sluta med att de åker ut också såklart alltså.
Och ja, det arbetet är klart nu. Man gjorde, så att säga, hon har gjort det hon ska göra då, säger man sådär. Men, och Anna-Sina har gjort ett fantastiskt arbete, säger regionrådet Lisa From då. Jaha, på den här pressträffen. Och regionrådet Lars Nils-Olof Lindfors från Centern menar att pandemin ställt till det rejält för omorganisationen och den därmed dragit ut på tiden, vilket skapade viss oro och turbulens. Alltså det har kommit krav på dess avgång och det har målats upp som att hon har gjort ett dåligt jobb, vilket är fullständigt falsk information. Mycket information som går ut från sjukvården till medierna är inte korrekt, säger han då. Ja. Han fortsätter, vi har en fantastisk sjukvård, men det målas upp som att sjukvården är i förfall. Men så är det icket. Jaha, icket, ja visst. Och man har sökt då från SVT Norrbotten och regiondirektören Anna-Stina Nordmark Nilsson upprepade gånger, men utan framgång. Och nu är det inte så att Anna-Stina är omedveten om vad som händer i världen. Hon har haft en ganska elak, syrlig och sarkastisk röst som viner runt den mellan varven sådär under jävligt lång tid. Då. Inte alltid varit sådär svinhygglig då, om man säger. Men, så hon kan inte gärna förklara att hon inte vet vad som heter, för det, eller vad som händer, det vet hon alltså. Och nu kommer någonting som heter The Serious Report med någonting som inte heller är sådär våldsamt speciellt. Nu överväger alltså Turkiet att lämna NATO. Ja, det är ju jättekonstigt alltså. Och det här sker samtidigt som man så att säga lappar ihop på ett mirakulöst vis relationerna med inga mindre än Saudiarabien. Vojne, vad månde blir av det här? Och det kommer just nu, det är konstigt. Saudi Ericsson. Ja. Går nog så där för dem nu, tror jag. Det är nog dags att palma hem lite grann på saker och ting från somligt håll. Ja, det är ju så. Och det här skulle få enorma konsekvenser på många plan då. Ja, det är ju det där. Mellanösternkonflikten, 20-talet. Vad händer då? Det händer någonting i Turkiet. Vad konstigt. Osmanska rikets fall. Freden i Lausanne. Skapandet av sunnisektoristisk extremism. Samma gäng bakom hela tiden. PK tyckte att vi föredrar härska genom söndring i Mellanöstern. Se där ja. City of London. Med hjälp av inte minst skandinaviska bankintressen. Skapade sunnisektoristisk extremism samtidigt alltså. Jaha, men det hänger inte ihop alltså. Men för att göra förra smärta till skada. Ja, hur gick det när han skulle åka hem den här Gustav Oskar, han som har diplomaten borta, hur gick det då? Och var hamnade han sen förresten? Jag menar, han hamnade i Turkiet. Han blev ju turkisk medborgare till och med. Det var väl aldrig så att han skulle sköta ruljansen där eller? Nej. Kanske inte var det, jag vet inte. Det verkar koka ihop i alla fall. Det börjar synas tydligt alltså. Och vad ska vi säga? Ofta måste vi övertyga länder om att ett vaccin behöver användas. Vi behöver visa att sjukdom belastar ett land och sedan visa att ett vaccin faktiskt kan lindra det här. Men vi behöver då övertyga såväl länders hälsovårdsministerium som finansministerium om att ett vaccin är en kostnadseffektiv lösning och väl värt sitt pris alltså. När Dagens Industri med rubrik säger Sverige blir världens vaccinmetropol. Och jag vet inte, de här kineserna så sa ju på något vis så här att Sverige kommer att bli någon form av svart hål i de här pandemisammanhangen. Och det kanske är så att de här pandemierna och det här vaccinet är två saker som hänger, de här vaccinen är något som hänger ihop. Och att det här är kanske något mer typen av geschäft än vad det är seriös verksamhet.
Det är inte utan att man slås av den misstanken lite grann här nu. Att det verkar ju inte riktigt rimligt det här ändå alltså. Och som sagt, coronapandemin har gett oss en smärtsam läxa om värdet av verkningsfulla vaccin. Nu gör internationella vaccininstitutet IVI en unik första etablering utanför organisationens säte i Sydkorea i Stockholm. Alltså då gör man den. Generaldirektören Jerome Kim lovordar det svenska life science-klimatet. Ja, vad ska vi säga egentligen? Det är bara att tycka att det var väl... som det var med den saken. Vi är väldigt förvånade. Men som sagt, det är ju vad det är. En gammal dänga då i mina sammanhang, det är ju den här Depth Bomb som finns på YouTube. Och den blir refuserad till och från där. Så den brukar finnas med annan textning och undertextning och såna grejer. Men det är ju samma sak. Och ja, vad ska jag säga? När den kom då en gång så var det ju liksom, och den bygger då på Tom Jones sexbomb då. Men jag tyckte nog när den här kom alltså, fan alltså. Den är ganska precis alltså. Och vi kan väl säga så här, bildningsklimatet alltså. Vid den tiden när den här kom då kan jag säga att då kändes det... som att det där var väl lite för mycket ändå. Det var lite för noga. Ska det verkligen behövas så mycket med så många? Det ville man helst inte tänka. Så jag tycker nog att Tom Jones versionen var lite bättre därmed. Också. Men så var det inte. Alltså man behövde visst göra det. Och man får göra det antingen man vill eller inte i det här. Alltså man måste helt enkelt. Jag somnade eller suckade över den kommande upplysningsinsatsen. Och tyckte att Tom Jones var mer okej. Okay, alltså i den meningen. Ja, det här med norra halvklotet och Nordpolen och det här alltså. Mm. Och Ryssland hotar då med att knacka på dörrarna då till Kanada i det här. Och Kanadas premiärminister, han har ju gjort vad han har gjort va? I det här. Och gett bort alla vapen i princip alltså. Mm. Det är ju då kanske inte så bra gjort just nu alltså. Jag vet inte. Det kan vara så alltså. Ja, Trudeau predikar hög moral som luktar hyckleri alltså. Med ja, sådana här olika bönder som ska åka runt med jordbrukstraktorerna och hålla på och grejer. Alltså. Men ja, när det kom till Ukraina där så ja. Han beslagtog ju också en massa pengar från de här människorna som protesterade också. Det var också konstigt. Mm. Ja. Det här är ju lite så här. Men det här är en sån analys som innehåller en del saker som är bra och andra saker som är mindre bra alltså. Och när han ger bort alla vapen här, då blev det ju väldigt konstigt alltså. Ja. Och USA var ju liksom glada att han gjorde det där. Och man kan väl säga att det här säkerställer att Kanada kommer att bli militärlöst inom en snar framtid. Det är rätt så säkert att det gäller på andra länder också. Skulle vi säga att Ukraina är ett sånt land. Sverige är ett sånt land. Mm. Ja. Ligger det nära till hands att man börjar ana att några fler kanske... går den vägen. Vad sägs om Five Eyes till exempel? Är det någonting som skulle kunna vara en gemensam nämnare i saken? Jag vet inte alltså. Mm. Hur är det med Japan egentligen? Mm. Som ändå har större militär än vad Kanada har. Mm. Men det där är lite speciellt alltså. Ja, och Vladimir Putin, han har ett nyvaknat intresse för Arktis då, och det så att säga är någonting som den politiska eliten i Ottawa blir lite stressad av alltså. Och man kan ju säga att man har från rysk sida stationerat långdistansflygplan på olika håll för att öka räckvidder och så vidare, och man har S-400-system och så vidare på platser i Arktis och så här. Mm. Så allting ligger väl inom räckvidd för olika saker. Ja,
det är nog så att Trudeau, han känner till då att hans höga moral inte har någon sådär utpräglad chans inför en förargad Kremlförsamling alltså. Och att han stoppar in 4,9 miljarder kanadensiska dollar under de kommande 6 åren för att modernisera Nordamerikas äldsta föråldrade försvarssystem, känt som North American Aerospace Defense Command, alltså NORAD. Det kanske inte imponerar helt enkelt. Det kanske inte imponerar. Nej, jag vet inte. Men det kan ju vara som det är med den saken. Ja, Alaskas outnyttjade olja har fått Biden att salivera. Det är ett bra uttryck på svenska. Alltså. Drägla alltså. Ja, när USAs president letar efter ett möjligt alternativ från Ryssland efter energikrisen som man dömde landet till under de senaste månaderna. Ja, vad ska man säga? Det där är ju fantastiskt. Det kan ju inte bli bättre. Och ja, vad ligger bakom Erdogans och Bin Salmans närmande? Alltså ja, vad konstigt alltså. Den turkiska presidenten Recep Tayyip Erdogan, som 2018 kallade den saudiska kronprinsen Bin Salman ren jävla gangster egentligen, var väl, om man läste mellan raderna. Och mordet på den uttalade saudiska kritiken Jamal Khashoggi, han vapenhandlaren där alltså, som försåg muslimska brödraskapet med vapen. Och det finns ju då på Hillary Clintons servrar då, och det finns i e-mail då, och ja, vad ska vi säga, att det finns ju datorer också när den här mailkorrespondensen finns då. Jag tror det var någon som porrsurfar på en sån där dator också, och hur var det där egentligen? Anthony Weiner tror han hette, han var ihop med Hillary Clintons personliga assistent där som skötte allt, Huma Bedin, var det inte så? Ja, jag vet inte faktiskt. Det där är konstigt. Khashoggi-familjen alltså. Och är han död? De hittade ju liket. Du vet ju inte hur det är med det där alltså. Han tog inte liv av sig i alla fall, det vet vi. Jaha, han kommer att rulla ut röda mattan till den saudiska kronprinsen idag, onsdag alltså. Ja. Å andra sidan döljer Bin Salman, som gjorde utländska besök mindre än tidigare och är isolerad på grund av Khashoggi-fallet, sin obegränsade motvilja mot sin svurna fiende bakom konstgjorda leenden, och tänker på slutet av svåra dagar mitt i den regionala normaliseringsvågen före Bidens besök i riket. Alltså. För det har ju blivit liksom någon slags sekularisering här alltså. Och det är jättekonstigt, de borde inte tåla varann. Alltså Recep Tayyip Erdogan har ju så att säga politiska trovärdighetsproblem och framställa sig själv som en sunnisekterist, en riktig sunnisekteristisk extremist alltså. Och Mohammed bin Salman med sina sekulariseringsgrejer, han verkar inte heller liksom ligga riktigt på den bogen just nu alltså. Är det det de har funnit varann igen då? Skulle kunna vara så. Kanske det. Ja, vem vet. Jag tror att Tjetjenien har en roll i den delen. Det har jag sagt från början. Och jag har fortfarande inte sett någon som säger det sådär. Alltså, men ja, jag tror att det kan gå gunga så liksom. Och är det inte så, så blir det på karusellen i alla fall. Jaha, och MBS då, han var först planerad att åka till Turkiet 25 maj, alltså, men det sköts upp på grund av sin fars kung Salman bin Abdulaziz sjukdom. Alltså, han verkar lite krasslig nu alltså. Det är ju konstigt, för han är ju bara kronprins också, MBS där. Mm. Ja, ja. Som sagt alltså. Erdogan, han gjorde 2 dagars besök i Riyadh den 28 april och träffade kungen och honom. Enligt medierapporter kommer de två huvudsakliga diskussionsämnena mellan Erdogan och Bin Salman att vara regionala och internationella frågor, ungefär som de vi pratade om nyss. Alltså, hur kommer det här sig egentligen allting? Vad börjar det med? Varför har vi den här konflikten? Vad är det som hindrar egentligen? Det handlar om opinion. Det förstår de nog att det är moderna kriget som styr det här. Någon form av förståelse för informationshanteringsroll har båda parterna, så alltså, de skulle kunna räkna ut det här. Och vi får nog dra ner det här till vi hittar en gemensam nämnare där vi har samma uppfattning. Så får vi så att säga utverka en strategisk planläggning för att komma till rätta med det missförhållande vi upplever oss ha idag. Jag tror att det är så man måste göra.
Faktiskt. Mm. Jag tror de har kommit på det, konstigt nog alltså. Ja, vilka mål är det då som Erdogan och bin Salman söker bakom sin avspänning alltså? Det är ju sådär alltså konstigt. Ja, vad kan det vara? Kan de ha tänkt ut det här? Kommit på det här? Eller? Ja, det är ju lite konstigt. Sådär. Eller så är det ju inte det alltså. Ja, och vad ska man säga egentligen i den meningen att det kommer att behöva bli tydligare. Alla tycker inte att det här är jättelätt. Fast det här är ju jättelätt. Så. Och det måste man ta hänsyn till också. Så det är ingen idé att himla med ögonen liksom och kasta med huvudet och det här som jag alltid gör. Och det är ju liksom inte... Ja, men nu finns det en anledning sådär så att... Mm. Jaha, och MBS han försöker hålla saker under kontroll då tills han har kontroll på dem, det vill säga han bestämmer allting, och det kan ju säga att det kan ju gå hastigt och lustigt i de här sammanhangen, men det för med sig också vissa risker för destabilisering, och därför måste man ligga lågt med det, och man måste ju hålla den här kungen under kontroll så att han inte kan bli någonting annat än vad man själv vill att han ska föreställa att vara då. Så, och hur man nu löser det har man säkert kompetent folk till. Helt enkelt. Ja, och besviken på Biden ändrade bin Salman påtagligt sin utrikespolitik med dess två nyckelansikten, alltså på regional deeskalering och krypande österut till Kina och Ryssland. Ja. Ja. Han vill alltså, minska ner alltså. Inte eskalera, vill minska alltså. Ja. Och sen ger han sig ut till Kina och Ryssland. Ja, men med Ryssland kan de säkert enas, kan de inte det? Den här bilden som är Vladimir Putin och bin Salman. Sa inte det någonting? Den här high five-grejen. Mm. Och nu verkar de glada. Och ta med fan alltså. Om man inte flinar så där igen alltså. Eller som när Trump sa att prinsen är så rik så han vet inte hur mycket pengar han har. Bara. Det här med stora bilder med köpte vapen. Ja, jag vet inte. Ja. Ja, det är för gulligt alltså. Och vad kan det här vara för någonting? Och på, i tråden under då det här inläggen eller delningen jag gjorde, så har naturligtvis Conny hunnit in nu här för några minuter sedan. 15 minuter sedan. och hans favoritklipp är det då när Putin och den saudiska kronprinsen gör high five där från BBC News. Alltså. Och vem vet, är det här planerat? Ja, uppenbarligen så vet ju, förstår ju tillräckligt många nu i alla fall, att från 2008 så är det i alla fall planerat, och vi har ju lite lättare att se kärnans agerande i förhållande till den geopolitiska utvecklingen, så vi kan ju säga att det är längre än så alltså. Och vi tror oss vara rätt säkra på att hela 1900-talet är faktiskt en hel grej som måste så där, göras om i den meningen av geopolitiska utveckling. Det här har inte varit något bra alls, alltså det här har varit långt mindre än det bästa möjliga, om vi säger som så, för allas bästa. Mm. Så. Och ja, Steve Bannon, han är ju stridbar som vanligt, och han har haft gäster, en som heter Mike Davis. Och det här Mike Davis, han tycker att republikanerna måste inleda riksrättsförfarandet mot 7 Biden-administratörer då på justitiedepartementet, som har så att säga betett sig på ett märkligt vis och så att säga, ja... Det är liksom lite av modellen sånt som hamnar i amerikansk militärdomstol över det hela, i justitiedepartementet alltså. Och det kan man väl säga, ja, antingen har han det amerikanska justitiedepartementet en bra och rättvisande funktion, eller också så är Amerika färdigt. Mm. Så nu gäller det ju för dem att ta upp det här. Det här gäller då, alltså... USA är inte ännu en failed state, men kommer att bli om man inte gör någonting åt det här nu. Mm. Och det gör man helt säkert. Återigen, vi kommer tillbaka till det här mellanårsvalet. Mm.
Ja, det är lite trevligt tycker jag faktiskt. Och ja, det är gamla vanliga Merrick Garland, Lisa Monaco, ja, Chris Ray från FBI och så vidare. Och sen borde det ju rimligtvis ställas ett gäng till, Jim Comey och Clapper och hela det där minivitterna. Alltså, men det, som sagt, det här är ett exempel då, där pratar man det som är direkt mot amerikanska justitiedepartementet. Då, så där. Det andra får ju komma från sina respektive håll då. Ja, och så måste det naturligtvis bli alltså. Mm. Och ja, det här med att Biden drar det här till världskrig, och det så måste det ju se ut, alltså den optiken måste gälla. Det här måste kokas ihop till den skandinaviska teatern i slutet av Nibelungenring alltså. Mm. Det går ju ganska väl i paritet eller i takt med vad den här operan av Wagner beskriver, och den finns ju dessutom på alla möjliga vis kopplad till nazismen och Adolf Hitler i det här. Och så vidare, och så vidare. Runt. Ja, som sagt. Men en förändrad informationsrörlighetsriktning gör stora skillnader, helt enkelt. NATO är ingen hemförsäkring, skriver Göteborgs-Posten. Och den artikeln är lite speciell, kan man väl säga. Den är ju inte precis vad som alltid har stått i Göteborgs-Posten i allmänhet, eller när en sån som hon, Britt-Marie Mattsson, öppnar käften med pennan då. Ja. Och minns ni subsidiaritetsprincipen i början av 90-talet? Hördes ord ofta, inte sällan på skorrande halländska, Charlie Pitcher alltså. Och sades det då betyda att allt inom EU skulle avgöras på lägsta ändamålsenliga nivå. Det mesta som arbetsmarknad, försvar eller välfärd, det var därmed utom EUs räckhåll och inget att oroa sig för. Och vad ska man säga, den som då hävdat att allmännyttans hyror och organisering av post och järnväg skulle komma att styras av EU-direktiv hade dumförklarats. Att ordet försvunnit beror därför inte bara på att det är obegripligt byråkratspråk, utan för att det skulle kunna påminna oss om hur mycket av det som sades var i bästa fall naivt, i värsta fall medvetet vilseledande alltså. Och det verkar precis som man från Göteborgs-Postens sida har kommit på någonting här nu. Eller det kanske man inte ska säga, utan det verkar precis som att de utdelade stacklen förefaller i alla fall ha kommit till en ökad användning just nu. Så tror jag man kan säga, utan att överdriva dem. Och ja, sättet att sälja in politik kommer för mig när nu en S-regering och nya utnyttjar en kris för ett politiskt lappkast. NATO-medlemskap fullt ut, men absolut inga kärnvapen här. Fortsatt kamp för nedrustning, men först massiv upprustning och så vidare. Att NATO-Sverige skulle bli kärnvapenfritt är ett påstående mot bättre vetande. När general Christopher Cavoli nyligen skulle godkännas av senaten som befälhavare för NATO i Europa, beskrev han Gotland som ett osänkbart hangarskepp. Tror någon att USA skulle avstå från att positionera sina mest kraftfulla vapen på denna perfekt placerade plattform? Alltså, den här gången behöver regeringen inte frukta någon folkomröstning. Utrikesminister Linde förklarade omtänksam att en sån polariserar och river upp sår i befolkningen, så skapar alltså oenighet alltså. Och det är bäst att de inte får dem inte, så behöver de inte bli osams alltså. Nej, får de inte rösta så blir de inte osams om vad de röstar på heller. Mm. Dessutom är ämnet så hemligt att det inte kan diskuteras med folket. Nu har blixtanslutningen fått lite turkiskt grus i maskineriet. Ann Lindes utrikesdeklaration förra veckan var därför en ren bilaga av ett NATO-ansökan riktad till Turkiet. Sverige kommer solidariskt att bidra till hela NATOs säkerhet, inklusive Turkiet, sa hon. Och framför i samma andetag med tydlig adress till Erdogan att ny skarpare terroristbrottslag träder i kraft 1 juli, vilket då kan tänkas vara en liten signal på att vi ska reagera. Det kan ju
tänkas gälla oss alltså som medborgare i det här. Är det där en lämplig lag för oss kanske? Jag vet inte. En lag som är så vid att Nelson Mandelas ANC som även hade en väpnad gren lätt hade kvalat in. Den nya lagen har därmed gjort de flesta apartheidmotståndare från Palme till Gyllenhammar till brottslingar. Bara Moderaterna och extremhögern har gått fria. Ja. Samtidigt som Erdogan återigen hotar med en av sina specialoperationer mot kurderna i Syrien undersöker Linda att medlemskapen kan förändra förutsättningarna för krigsmaterielexport. I klartext kan svenska robotar komma att användas mot de som drev ut IS ur Raqqa. Så mycket för folkrätt och solidaritet alltså. NATO är ingen hemförsäkring alltså för att göra våra liv tryggare. Det är en militärallians skapad med ett enda syfte, att med vapen säkra en världsordning som blev följden av andra världskriget, byggt kring USA som med 800 utländska baser och militärbudget större än de 10 följande ländernas ännu är en ohotad dominant. Och som sagt, den analysen, den här sista, är ju lite vad den är med avseende på förekomsten av den djupa staten som entitet och begrepp i sammanhanget. Ja, oåterkalleliga handlingar ska helst inte göras i affekt. Alltså, alla vet vi väl någon som skaffar sig en tatuering på fyllan. Någon som har känts rätt just då, alltså en mindre lyckad dag efter. Ska den neutralitetspolitik som gällt i 200 år kastas ut, så borde beslutet fattas nyktert och med eftertanke, inte dunkas igenom ett uppjagat läge. Bakfyllan kan annars bli mycket tung att bära. Ja, jag vet inte om det fanns det någon sanning i det där, men ja, det rullar dit eller lutar helt enkelt. Och även om inte så att säga analysen är klockren i sitt djup på alla håll, så är den definitivt på spår. Den får människor att vända näsan i rätt riktning. Och att det kommer nu, det är ett tecken på att nu kommer det någonting mera som så att säga ska ta upp farten på de människor som har lyckats vända näsan i rätt riktning. Man bedömer alltså att nu är vi i en punkt, alltså en Rubicon-punkt alltså, som är dessutom en vattendelare i ett då i det här. Nu händer det något när som helst. Och vi får väl ha lite mys som så drabbar oss extra. Men det är ingen fara, det är lugnt. Ja. Betydligt sämre tider väntar nu. Andreas Cervenka, grindväktarfasoner som vanligt. Han måste, de som så att säga, alla kan inte bara springa åt dörr nu. Det räcker inte. Det här är noggrant uträknat alltså. Jaha då. Ja, ja. Granskning av Estonia-utredningen. Ja, vad ska vi säga? Stensöläggeri alltså. Tro fan inget annat. Det gör han alltså. Han jagar i rätt områden. Det gör han. Mm. Och det här med Hirschfeldts utredningsdirektiv alltså. Ja. Och Brittner. Mm. Och Brittner, han har ingenting med saken att göra, säger han. Men vem har med saken att göra då? Någon har ju skrivit det där jävla direktivet. Varför sitter det så hårt inne? Vad kan det bero på? Ja. Finns det ett underarbete till utredningsdirektivet? Är det inte någon form av skyldighet alltså? I resan? Hur ska man annars kunna kontrollera? Förarbetena brukar väl finnas någonstans alltså, när det gäller lagstiftning. Jag tror att det är så. Ja, kan det vara lite samma sak eller? Borde det kunna vara? Ja. Om inte, varför är det inte så då? Men då kan man ju hålla på att täcka över vad som helst från statens sida. Det är ju som uppmanat till korruption. Det handlar ju bara om att förhandla valberedningen så att säga. Så kommer ju alltid rätt folk komma in. De andra kommer aldrig komma in. Nej. Nej, just det, så är det ju. Mm. Valberedningarnas makt. Ja, ja. Vem vet, det kanske visar sig att det finns valberedningsanslutet folk inblandat i det här. Ja, vad är det som en konsekvens eller sådär? You never know, you know. Ja, upp ur hålen på Estonia. Och vi kommer väl tillbaka till det där lite grann. Alltså. Mm.
Ja, ja. Advokat får 3 års fängelse för att äta kriminellas pengar alltså. Det här med svenska rättsväsendet. Jag tror att det är vad det är helt enkelt. Och att George Soros finansierar NGOs, det tror jag inte heller är något man behöver så att säga, tjata ihjäl som. Jag tror att det är mer eller mindre ett axiom för de flesta som följer det här faktiskt numera. Ja, och fantastiskt alltså. Vattenkraften är helt enkelt ryggraden i den svenska elproduktionen. Och regeringen öppnar för småskalig kärnkraft. Alltså, jaha, vad konstigt alltså. I takt med att sol- och vindkraftsutbyggnaden ökar blir det även vattenkraftsförmåga att balansera energisystemen allt viktigare. Och ja, hur är det med den där jävla vattenkraften egentligen? Alltså, hur går fiskbestånden? Alltså, det kan man ju säga är ett av problemen som kanske inte är riktigt lika illa som det andra problemet. Alltså, hur går det med... ja... vad ska man säga, Östersjöns metabolism egentligen. Hur går det med tillförsel av näringsämnen om man stänger av alla älvarna på det viset? Alltså när älvarna inte längre transporterar ut mineraler och olika ämnen i Östersjön på det som sätt som har varit. Mm. Hur går det egentligen? Så att man öppnar för den här ökade tillbyggnaden av små modulära reaktorer. Kan det ha att göra med den här utredningen av regleringen av älvarna? Kan det ha något med det att göra? Några av de här älvarna är nog räddningslöst förlorade faktiskt. Det är i alla fall en speciellt, den som är utbyggd till 99,5% av det möjliga. Där får vi nog räkna med att det kanske är lite tjurigt. Eller kanske ska man riva alltihopa då, jag vet inte det. Det är ju inte, den älven försörjer ju faktiskt inte en obetydlig del, eller en inte obetydlig del av servrarna, ja. Mm. I Mälardalen. Det där är konstigt. Mm. Eller inte alls. Det vet man ju inte. Det har ju funnits lite Wallenberg runt Ljungan genom åren, kan man ju säga om man vill. Ja. Så, och det här med de här vindsnurrorna, det är ju de här propellerna som skapar borealis vind alltså. Mm. Ja, det är mycket som går ihop nu, tycker jag. Och ja, över tid stabila elpriser alltså, ja. Och 6 kronor nu på kilowattimme nu på sommaren, det är ju väldigt stabilt alltså. Ja, och man använder inte de här... man, de här så att säga, frekvensstabiliseringsinsatserna man gör med hjälp av de här vindsnurrorna, alltså man kör vindsnurrorna då alltså. Mm. Ja, ja. Det är ingenting man använder sig av, den metoden för att hålla uppe priset samtidigt som man har både det och exporten att spela med. För de här bolagen är faktiskt inte enskilt kontrollerade vinstmaximeringsintressen, det är de inte. För då hade ju någon sagt något om de betedde sig illa och dumt. Mm. Alltså folk som beter sig illa i de här allvarliga sammanhangen som slarvar bort 97 kronor och sådär. De ligger dåligt. Om man slarvar bort 97 miljarder, om det var 87 miljarder möjligen, och sen vill man inte gå på KU-förhör, då är det inte alls lika allvarligt. Nej, men då så, då vet vi det. Som sagt, det är många olika saker som får svenskar att reagera, och det måste man faktiskt säga. Det här är speciellt nu alltså, och jag tror att många kommer liksom men fan tillverkar den där grejen som skulle upp till Ånge. En vanlig jävla transformator. Ja. Men nu har de ju lättat på reglerna i alla fall. Vad var det där för något egentligen? Mm. Ja, en sak är helt säker. Alla vattendragen runt, om vi säger som så, Calcutta, kommer inte behålla all sin reglering. Nej, det kommer de inte göra. Ja, vad ska man säga? Mm, omvändling under galgen kanske alltså. Ja, ja, som sagt.
Ännu en dag, ännu en skandal, suckar ojsan skojsan nästan. Nej, men det kan man väl inte säga sådär. Och han börjar då ge sig på advokatyrens protegéer här nu. Och jag vet inte riktigt om vad ska jag säga om det där. Liksom, är han helt slut i huvudet nu, ojsan? Han är helt sönderkörd i pallet alltså. Nej, det tror jag inte. Han är nog tvungen att vara lite så här. Så vi kan lite kort konstatera frågan då om hur i helvete ja, som det kommer så att ojsan skojsan vet att inte hela advokatsamfundet är en skock charlataner och moralhaverister. Och det är ju antalet advokater som ja, så att säga, i kraft av höga ideal har vänt sig till den yrkeskategorin eller blivit en del av den yrkeskategorin kan nog tänkas vara försvinnande liten i förhållande till den del som främst är inom yrket för att tjäna pengar. Jag tror faktiskt att, och det räcker ju så att säga, man har det som anledning, så har man ju därmed kvalat ut från den moraliska möjligheten att ha, man, alltså inneha ett förtroende från någon annan i den delen. Man styrs av pengarna, det är alltid bara frågan om vem som betalar mer i så fall. Och det är inte riktigt den, så att säga, eller det postulatet som man oftast hör om i det här sammanhanget. Men det är ju faktiskt så det är, och det ska man komma ihåg alltså. Och som sagt, ja, i målet förekommer för övrigt ytterligare en avkragad advokat som även han misstänkt för grova brott och kopplingar till gängmiljöer. Det går att fortsätta rabbla skandaler. I fjol slängdes 4 trixare ut ur samfundet, hittills i år är det 2. Inte undra på att den uppburna advokaten jag mött på gatan såg plågad och matt och trött ut alltså. Kåren befinner sig i kris. Jag tror jag är den enda som har sagt det faktiskt i det här landet under så lång tid, att det skulle komma och vilka skulle springa i det här gatloppet då med bankirer och ja, jurister och tidningsfolk och så vidare, så där. Folk i rättssystemet och så vidare. Och jag tror de flesta börjar se nu att ja, vi verkar ju hamna där också på något konstigt vis. Och helt apropå ingenting så kan det vara så att vi har vägt samman då det här till en helhetsbild, och därför hamnar vi där vi hamnar. Och vi har på något vis tagit ett utgångsläge i vår betraktelse, och sen har vi utgått från det hela tiden, och sen har vi möjligtvis korrigerat det efterhand under resans gång, där det så att säga måste ske en situationsanpassning till rådande miljöer och omständigheter inom för den möjliga opinionsbildningen alltså. Ja, det går inte att bara börja skräna om Ivar Kryger, kort sagt alltså, det räcker inte. Ja. Och att det bara är en bråkdel av samfundets drygt 6000 medlemmar som har en moral rymligare än Bianca Ingrossos garderob bryr sig varken rubriksättare eller allmänheten om, säger ojsan skojsan. Jag vet inte liksom. Han är väl i den schatteringen där de här rubriksättare, det är väl på något vis media i det sammanhanget, eller? Det är väl han, ojsan skojsan. Han är ju inom det. Det är lite motsägelsefullt faktiskt. Han kan väl kanske redovisa ett protokoll från redaktionsmötena när han tagit upp de här sakerna. För det har han väl gjort då? Eller? Han har inte upptäckt det förrän nu. När han upptäckte det, då skrev han om det direkt. Innan dess hade han ingen aning. Jaha, nej, men ja, ungefär. Cirka. Men jag tror att den pågående debatten, som i och för sig innehåller en del vidlyftiga orättvisa anklagelser, inte bara är nödvändig. På sikt gynnas rimligen alla hedliga advokater av det pågående reningsbadet. Och ja, som sagt, ja, sådär alltså. Mm. Men den där rubriksättaren då? Hur gör vi med den då, Isan? Hur är det här egentligen? Är det agendasättande journalistik? Det är alltså inte verklighetsbeskrivning man ägnar sig åt främst alltså. Nej, men då får man ju ta hänsyn till det i så fall alltså. Och sen kommer ju då den här fantastiska historien, och vi pratar ju just om det här med rättssystemet som en del av det här som bara är gatloppet. Och här kommer ju då någonting som inte gör någonting bättre direkt för det här landet. Och det idag är ju speciellt det här med Huawei då. Ja, det är ju så.
Och nu blir det ju ännu mer speciellt alltså. Och tänk vilket förträffligt rättssystem vi har här i Sverige då. Och även om Robert O'Brien tycks antyda något annat alltså. Det är ju nästan så att man får intrycket av att det är riggat alltså för att vara på det här viset med hänsyn till vad som följer nu. Vilket naturligtvis resten av planetens befolkning måste jubla över. För alltså det svenska rättssystemet i all sin prakt. Det blir friande dom för samtliga fyra tidigare Ericsson-arbetare som har åtalats för mutbrott i Djibouti. Ja, vad ska man säga? Det är klart att vi har gjort en annan bedömning av bevisningen och slutsatsen av den annars. Hade vi ju inte väckt åtalet, säger åklagaren Mats Jansson till DI. Och ingen är så jävla dum idag så han inte fattar att åklagare, det är ju nyckelposition om man alltid ska vinna mål. Inte fan har väl djupa staten tänkt på det, eller? Det är ju den som väcker åtalet. Ja. Tänk på hur seder och bruk inom det svenska rättssystemet egentligen är. Egentligen alltså. Det måste man komma ihåg nu. Ja, Solna tingsrätt frikänner alla fyra åtalade för ansvar kring de mutor som Ericsson betalar ut för att vinna ett 3G-kontrakt i Djibouti runt 2011. Nu ska man inte hänga läpp för det, för det amerikanska justitiedepartementet har ju inlett en ny här nu. Så det behöver ingen oroa sig för, men det handlar ju om var någonstans, alltså inom vilken jurisdiktion ska det här hanteras. Det verkar på något vis som att man kan konstatera nu att vi i flera sammanhang, till exempel med Huawei här, då har man två stycken rättegångar till grund för att ja, det är bara att sparka ut Huawei och öppna dörren för att Ericsson ska bli utsparkad. Ja. Och i det här fallet så minns vi alla då hur det gick för Fiskögat och Gulnara Karimova i den delen. Ja. Och det kommer vi till här nu, att Solna tingsrätt frikänner alltså alla fyra åtalade för ansvar i den här härvan då. Enligt rätten har inte riksenheten mot korruption kunnat leda i bevis att de personer som tagit emot pengar haft en sån tydlig koppling till de vunna affärerna på, för att grundrekvisitet för mutbrott ska kunna anses vara uppfyllt. Alltså för att mutlagstiftningen ska bli tillämplig förutsätter att påstådda mottagare är mutbara. Det vill säga att de måste falla in under en begränsad krets av personer som kan göra sig skyldiga till mutbrott enligt den vid tidpunkten tillämpliga lagstiftningen, skriver tingsrätten. Är ribban för högt lagd då kanske för att bevisa tjänstesamband? Jag kan bara konstatera att i det här specifika fallet ändå tycker att tjänstesambandet är, som det är beskrivet i lagstiftningen just nu var uppfyllt. Sen kan man naturligtvis alltid diskutera om gällande lagstiftning är ändamålsenlig, men det gäller på alla rättsområden, säger vice chefsåklagare Mats Jansson som lett förundersökningen på riksenheten mot korruption till Dagens Industri. Högst i rang av de fyra frikända var Anders Lindblad, vid den tiden regionchef för Mellanöstern och Nordafrika. Så småningom kom han också att ingå i den tidigare vd Hans Westbergs ledningsgrupp till han Verizon, ni vet, om ni undrar vad det här barkar sen efter nu alltså. Mm. Vår reaktion, det är ingenting som amerikanska justitiedepartementet missar alltså så, men de måste ha en ingång där också. Ja, och nu har de den. Ja, vår reaktion på domen är att i princip exakt så som tingsrätten nu skriver har vi också skrivit till åklagaren inför åtalsbeslutet. Vi var väldigt nöjda med att vi har fått bekräftelse på att vår uppfattning om vad som hänt har bekräftats av domstolen, säger advokat Staffan Bergqvist, försvarare för Anders Lindblad till DI. Och det är klart att alla som figurerar i de här sammanhangen utifrån sina uttal kan tillmätas någon form av moralisk hållning. Det är ju bara så. Men det duger ju liksom inte säga för de som jobbade i koncentrationslägren att jag lydde bara order. Så här var reglerna. Nej, det räcker inte. Det räcker inte. Man har ett ansvar som människa. Man har ett ansvar för sin egen personliga utveckling. Sin egen förståelse för sina egna känslogrunder och värderingar. Det duger inte att säga, nej, det har jag lärt mig om honom eller henne. Det är deras fel. Nej, det räcker inte alltså. Jaha. Och ja.
Vågar ni andas ut nu eller förväntar ni er att åklagaren överklagar? Vi förväntar oss att åklagaren inte överklagar. Det finns ingen utsikt att hovrätten kommer att göra någon annan bedömning. Nej. Men enligt Mats Jansson är det dock sannolikt att det blir ett åklagaren, alltså, blir ett överklagande. Jo, det är mycket som talar för det, men jag har bara hugnat igenom domen, säger han. Enligt domstolen har åklagaren inte lyckats styrka att Djiboutis justitiekansler och president har haft uppenbart inflytande över det statliga telekombolaget Djibouti Telekoms beslut att ge uppdraget till Ericsson att bygga ett nytt 3G-nät. I åtalet har riksenheten mot korruption kunnat leda i bevis att Ericsson betalade ut stora pengar till ett konsultbolag för arbete som aldrig utfördes. Konsultbolaget ägs av hustrun till justitiekanslern. Ja, men någon samband var det ju inte. Ett jävsförhållande som utlämnades i den due diligence-rapport som togs fram för avtalet med konsultbolaget. Av beslagtagna interna mejl på Ericsson har också framgått att pengarna skulle slussas vidare i den innersta regeringskretsen i landet på Afrikas horn. Ericsson har också på bolagsnivå erkänt mutorna, alltså det har man erkänt i USA. Och då kan man ju tycka att om de så att säga, erkänner där på den nivån, så blir det ju, om man inte kan hålla någonting ansvarig för det här, då blir det ju inte värt något heller, alltså. Och resten av världen kan inte ha den situationen. Ja. Och i samband med gjorde man det i samband med den uppgörelsen som träffas med amerikanska justitiedepartementet och finansinspektionen 2019. I och med att domstolarna kommer fram till att pengarna gick till fel personer har den stannat där i sin bedömning. Tingsrätten har inte heller prövat om frågan om de tilltalas inblandning i transaktionerna i deras uppsåt, skriver rätten. Ja, domen är mycket snarlik den som 2021 slutligen friade Telias vd Lars Fiskeögat Nyberg och två höga chefer i två instanser från anklagelser om mutbrott. Även då var kärnan i beslutet att varken tingsrätt eller hovrätt ansåg att diktatorsdottern Gulnara Karimova, den påstådda mottagaren av mutorna, hade formell ställning att påverka Uzbekistans beslut om tilldelning av mobillicenser. Det verkar vara det verkar handla om det svenska rättssystemet, jag tror det. Och återigen, alltså, nu föreslår jag att en hel del ytterligare av alternativrörelsen tar och slår ihop klackarna och gör ett marschanträde nu, alltså, i rätt riktning. Det verkar liksom fånigt att det ska behöva vara på det här viset. Det måste vara uppenbart vad det är som sker nu. Och då hjälper man till i rätt riktning. Det här blir ju bara snett. Att folk tröttnar nu och vill att vi ska göra annat, det får man också förstå, alltså, just nu. För nu blir det uppenbart, och då vill man dra bort folk från det med varje möjligt tillbudstående medel, alltså. Det här är inte populärt nu på alla håll och kanter. Och det kommer ju en del käcka hotelser och skit och liksom. Och ja, vad ska vi säga, jag har drivit nattklubb i ett par decennier i Stockholm. Så då. Så ni får skicka på helt enkelt. Det var göra läskiga grimaser på bilder och sådana här prylar. Alltså. Om det ska bita i den delen, tror jag. Jag tror inte det räcker ändå faktiskt. Ja, och Ryssland har passerat Saudi som leverantör till annat land. Och med en moderat, blygsam befolkning. Det var Indien, alltså. Jaha. Ja. Mm. Ja, det är väl aldrig så att de har gjort upp det där bakom ryggen dessutom innan. En sån som Mohammed bin Salman och Vladimir Putin. Det är inte så, nej. Nej. De har inte koll på vad som är ett problem. Och tror ni inte att Conny har lagt in den här Saudi och Putin high five en gång till på den kommentaren från, eller det inlägget från igår, alltså. Och ja, det är ju som det är, alltså. Och Lundinåklagaren tycker att det inte är rimligt att målet ska vara vilande. Det verkar vara det, Sven. Och det är ändå inom ramen för vad som äger rättslig grund, alltså. Det verkar vara tokigt. Och juristerna har ju inte skrikit halsen ur sådana här. Det har de inte. Jag vet inte, det där är märkligt, alltså. Så speciellt. Och Gällstugan, Christian här. Gällstugan, i Sverige hade vi gällstugor och bysättning långt in på 1800-talet. Det finns dokumentation om gällstugor från Bo Jonsson Gripslän på 1300-talet, alltså. Man blev inlåst om man inte kunde betala sina skulder i Sverige. I resten av världen hade man jubelår och man förlät de skulder man inte kunde betala efter 49 år. Man ville inte ha desperata medborgare. De blev farliga och i förlängningen dyra för samhället. Mm. Ja, utomlands är det så att man går i personlig konkurs, försvinner skulderna. Det är inte Sverige. Nej. Konstigt.
det kanske vi måste sätta stopp på, alltså på något vis. Alltså. Ja. Det där är ju mycket speciellt, alltså. Eller också är det inte det. Utan det kanske bara är helt jävla självklart att det är vi som har varit på cykla. Jag vet inte. Det kan ju vara så i alla fall. Och fackföreningsrörelsen i Storbritannien ligger lite pyrt till. Och är det några som har lite makt och kanske inte är så jävla genomkorrumperade, så då kan man säga att de som organiserande och sammanförande kraft kan vara någonting som man inte ska ha emot sig, alltså. Jättekonstigt, alltså. Och då ändå gör man så där. Ja. Brittisk lag kan ändras för att mildra strejkers effekt. Ja, det kan man ju säga. Jag kan ju verka engagerande på. Det här är det nog ingen idé, liksom. Det finns alldeles många i facket som har sitt uppdrag för att slippa vara på jobbet, alltså. Ja. Det är väl ungefär så, alltså. Och i Danske Bank ser att hög inflation ger kraftigt hål i svenskarnas inkomster, alltså. Mm. Jag tror det var prisökningen som gav det. Inte inflödet. Det är konstigt. Nej, det är inte ett dugg konstigt. Nu börjar det här med fan färdigtjafsat om den saken. Jaha, och som sagt, det här med DNC, det här med Assange och så vidare, det här kokar ihop nu till ett, alltså. Och ja, vad ska vi säga om det här med olycksfärjan plundrades av sin last, Jan Evelius, skrovet uppskurit, och snodde några ostar och såna här grejer, alltså, vad det var för någonting. Vi tog upp det för att göra folk uppmärksamma på att ägarstrukturen bakom de här. Hur ser det ut, de här turerna ut och de bolagsbildningarna i, med anslut till de här två båtarna som får så stora hål i skrovet när de har trillat omkull eller sådär. Konstigt som fan, alltså. Ja, jag vet inte. Kan det vara så dumt? Så att, ja. Jaha. Och det är naturligtvis inte krig eller klimat som orsakar störst global oro, utan det är dyrare mat och högre räntor och sänkta reallöner som innebär tuffare ekonomiska förhållanden för många. Att oroa sig för pengar ökar risken mest då för att också drabbas av psykiska problem. Hur illa är det egentligen? Ja, vad ska man säga? Är det svenskt? Ja, det är det. Hur illa är det? Det är svenskt, så är det. Så är det, ja. Ja, och jag vet inte heller, det här med New Mexico, vad händer där egentligen? Det är ju också konstigt. Det är DN som börjar bete sig konstigt. Trumpanhängarna tror fortfarande på att det här är, liksom, har varit valfusk och sådär. Alltså, jag vet inte. Oh. De verkar inte läsa så mycket mer. Det kan knappt sina egna ens. För att lägga ihop vad som faktiskt står där mellan raderna. Det är ju liksom lite udda, får man nog säga. Alltså. Faktiskt. Och jag tänkte väl att vi skulle komma någonstans till det här med Estonia, va? Och det är ju lite grann så som vi har sagt också, att upp ur hålen på Estonia kommer det komma en massa saker, alltså. Och estoniska och svenska utredare har upptäckt att skadan på Estonias skrov är dubbelt så stor som man tidigare har trott, rapporterade estniska public service-bolaget ERR. Nya 3D-mätningar av vraket har gjorts av den estniska transportsäkerhetsbyrån OJK och svenska statens haverikommission SOK. Preliminära utredningar i fjol visar att sprickan på styrbords sida var 4 meter bred och 20 meter lång. Nu har vi upptäckt att den är minst 6 meter bred och minst 40 meter lång, säger René Arkas, utredningsledare på OJK, alltså. Och mätningarna visar också att vraket läcker mer olja än i fjol. Ja, är inte det här märkligt? Mm. Och det här med utredningsdirektiven, alltså, hur fan gick det till så? Och att man la utredningsansvaret på Sjöfartsverket och alla jävla konstiga ställen, alltså. Och där blev det ingen, därför blev det ingen
polisundersökning av det här. Det blev ingen bärgning av kropparna och så vidare. Kan det vara så att det hade varit svårt att få polisen att hålla käften om vad som fanns där nere? Jag är inte säker på att det hade gått så bra. Det finns alldeles för många poliser. Alla går inte att köra på det viset. Nej. Och man kan ju inte ha dykare med sig där. Nej, det går fan inte alltså. Det går inte. Som sagt, det är vad det är, kära vänner. Och ja, vad ska vi säga? Vi kommer att få det vi förtjänar, så är det också. Och vi har väl med det kommit fram till dit vi befinner oss nu, och ni ska ha det största av takt. Det här är fantastiskt. Och det här tempot och den utveckling vi ser runt om oss, ja, den har aldrig funnits tidigare i människans historia, helt enkelt. Och om inget annat eller särskilt oförutsett inträffar, så syns vi en kort sväng på midsommarafton. Jag tror inte det blir något 2 timmars, men jag hoppas inte det behöver bli det, men i alla fall, vi får se vad det blir. Och någonting blir det i alla fall. Och jag tror väl inte jag ska ha blommor i håret kanske, men jag kanske kan raka mig lite ibland i alla fall. Inte just så mycket, men ändå. Ja, en trevlig piglördag till er alla, och njut av den tillvaro som nu sker runt omkring oss. Hej!